de nyare säsongerna blev ju skräp till slut. Real mindre. Entry team suspects have taken refuge in the Lanes area, around. But they're refusing to cooperate. Sparkle. Doc, civilian is incapacitated. Tar vi huvudingången då? Japp. Dörren är öppen. Clean house and we'll take them out. Gas kommer. Gas. Gasmitten, gasmitten. Japp. Sprider sig. Vänster, vänster. Vänster. Civilperson påträffad. Hanterar. Ner med dig. Civilperson hanterad. Längst, inte vänster. Så rör den. Jag har fattat. Det finns två stängda dörrar. Ja. Vilken väg vill ni ta? Ska vi börja med vänster? Så vi tar vänster då, eftersom vi står här. Du kan köra spegel under dörren så länge. Ja, vi har en misstänkt. Han håller ingen vapen, men en misstänkt rakt fram. All right, öppna dörren. Öppna dörren. Flash launcher. Öppna dörren. Hands up, don't move! Take on the help. Mer gas kommer. Gas kommer. Jag ser ingenting. Misstänkt hanterad. Båda badrum säkrade. Bevismaterialet räknat. Jag är nere här med Jonathan. Okej. Gas kommer! Två misstänkta, två misstänkta. Jag säkrar. Jag gillar vår lilla synkroniserade headbutt där faktiskt. Yes. Vi får se hur det går. Där är tätt i alla fall. Jag måste lära mig vilka vapen jag har sen när man ser vad. Framförallt när vi ser väldigt, väldigt åtskilda ut. Skadad veteran rapporterad in. Jag börjar släppa vapen här, tekniken. Ja. Kolla köket. Där har vi ett ägg. Hänger på dig, Jonathan. Synd för han mår inte bra. Snart här. Tomt här. Ja, yes, det är ingen här. Ja. Snart här. Civilperson påträffad, men hon är inrapporterad, eller hur? Ja. Yeah. Gott. Kassan är säkrad. Gott, gott. Jag kommer runt. Jag tar och kikar ut sidan. Jag har fattat att jag går lost. Också, jag hänger på dig. Lost, så spänner. Jag säkrar runt omkring. Ta hand om honom. Okej, okay, det där är en civilperson. Hade vi fått rapport om att vi hade hanterat alla misstänkta också? Jag bring order to chaos fick vi nu. Det är kvitterat, allt är klart. Jag röstar ja. Jag tror vi har ett soft objective på. Jag tror att vi har klarat av dem. Vi har alla gröna här i alla fall. Veteranen är inrapporterad. Veteranen är inrapporterad. Yes. Ja. Har ni hittat alla vapen? Här har vi ett... Vänta, här är ett vapen till. Vapen hittat. Det var sista vapnet. Ja. Mitt personal best är A+ på den här kartan. Och det enda soft objective som fanns, det var reporting rapportera veteranen. Vi fick A+ igen. Bra jobbat. Nej.
Hade den katten inte dött hade det nog varit S-rank. Alltså det var ju några av dem som faktiskt bestämdes för att... Ska vi gå raka vägen till streamer då? Ja. Ja, vår lilla roliga pojke som... Som inte alls håller på att bli swattad menar ni? Yes, vi ska hantera han. Så ska vi se vad vi kan göra åt honom. Han sitter och gråter väldigt roligt i holding cells sen. Ja, det har inte jag noterat. Jag behöver nog gå in och ta en titt på det. Varför står det på Discord att du streamar Rainbow Six bot mode? Därför att jag inte har bytt... Negotiations have failed with the active shooter. Make entry and clear the area. Sådär, då... Har vi huvudingången eller sidoingången? Sidoingången alltid, alltid. Och såvida man inte vill få 50 hagelgevär i huvudet så kör man sidoingången. Jag känner jag har lite lag för jag kan knappt röra på mig. Det kan vara delay-lag ifrån att jag var allt tabbad. Ska vi ta servern först då, eftersom gas sprider sig så vackert inne i det här rummet? Ja. Ska jag öppna dörren så kan någon av er kasta min in... Min mus dog bara. Fuck. That's what she said. Oh shit! Close it! Jag får ta MMO-musen så länge. Jag har mycket gasgranater för att skapa en ny holocaust. Hoppas du inte blir bannad för den. Två gasgranater. Hur många gasgranater har vi kastat in här egentligen? Så herregud. Civilperson får träffad. Eller sagt misstänkt som vi inte vet är misstänkt ännu. Säkra vapnet. Jag tror att jag sköt någon i magen med en breaching shotgun också. Det kan nog vara katten som ligger knockad här. Dog han? Han är genom teknikalitet vid liv. Så länge han är teknikalitet vid liv så är han nöjd. Min mus, hej! Jag dog. Skjut inte längre. Gas kommer! Rent formellt är han bara incapacitated, så bra jobbat. Copy. EMTs and trailers are... Vi tar eld från någonstans mer i huset. Gas kommer, andra våningen. Laddar, jag rushar vänster. Två misstänkta nere. Det är så jävla roligt när de leker döda och man helt plötsligt tror att man har fyllt dem i mer hålen i Fallujah. Och helt plötsligt bara, jag bara låtsades. Ja, det var det jag och Ghost gjorde när jag plonkade ner lite sprängdeg på en dörr. Jag tror så att den katten överlevde och började skjuta oss lite. Jag är redo att sätta, ja just det, han är död, vänta. Gas kommer. Jason. Brorsan lever. Gasar längs med korridoren. Flashar höger dörr. Jag kom på, vi har nog missat en av lägenheterna. Vem där tar vi sen? Streamer och kompis. Streamer påträffad. Jag griper. Ja. Det är vad du får för att ha för mycket RGB. Det är olagligt. Framförallt med elransoneringen i det här jävla. Jävla Roomba. Där får du för att han har en Roomba och inte jag.
Det är ju givetvis jag som borde ha en Roomba eftersom jag är polis och borde tjäna mer pengar än vad han gör. Alltså, här ska jag säga, det här är en överweeb. Du menar alla furries? Det är med. Ska vi gripa inte, honom för att han har furries? Det är inte nödvändigtvis... samma sak det var av... It's not necessarily... Fan, nu. Alltså, och all Battlefield-inspirerad AI-konst här är också... Ah, ja. It's not mutually exclusive, är vad jag skulle säga. Ah, ja. Jag vill minnas att vi har en lägenhet kvar. Dörren är öppen. All right. Han hade ett vapen. Han får ta konsekvenserna av att ha ett vapen efter att ha sett SWAT-styrkan gå in i huset. Glöm inte ladda om. Jag tror inte jag behöver, jag tror vi är klara. Nej, det finns en civilperson till som borde befinna sig i trapphuset, va? Ja, eller bottenvåningen, va? Och bottenvåningen har vi inte kollat därför att vi vill inte bli skjutna uppifrån. Och sen händer det i alla fall. Hela den här banan är i princip till för att lära dig att man rensar saker uppifrån och ner. Man gör det, därför att annars så händer saker. Ja, kompis. Yes, det borde vara allt. Bra jobbat. Trailers incoming. Nej. Det var inte alls för allt för vi blev inte allt för finns. Har vi glömt plocka upp en jävla vapen i serverfarmen? Det har vi säkert gjort, men det... Men det spränger jag dog i så att vi kommer ändå inte få en S+. Plus. S plus kan vi ändå inte få... Eller A plus menar jag. S kräver ju att vi faktiskt inte dödar någon, vilket det är. Jaha, är det det som är? S är allting rapporterat, alla säkrade. Downed officer reported, evidence secure. Vi missade en evidence. Mm-hmm. Vi fick bara B. Jag missade vad min person bästa var på den i alla fall, men... Vi ska återvända till stationen så att det kan ske ett mirakel och du kan leva igen. It's a miracle! It's a bloody Christmas miracle! Jag tycker om att jag har breaching haglet och hittills har använt det typ 2 gånger, varav en gång är för att skjuta någon i magen. Se till om ni är redo för nästa. Jag är redo. Frej, jag tänkte... Nästa är droghuset. Åh nej, jag hatar det. Alltså jag hatar det inte, men jag brukar köra det med liksom extrem försiktighet med liksom dämpade vapen och nattkikare och fan och hans moster. Så det liksom, ja, om man kör det som om det vore den där Modern Warfare-nivån så är det inte, så är det faktiskt, kan det faktiskt vara en upplevelse att köra det huset. Jag körde en S-rank på ett försök utan att ta någon jävla skada förut idag. Jag fattar inte riktigt hur jag gjorde det. I don't know how the fuck I did it, men jag fick S-rank och ingen tog någon skada. Men det var också uppdraget där när jag och Ghost körde för oss själva. Det var första uppdraget jag fucking dog därför. Ah, titta, nu är det någon som öppnar upp dörren bakom mig och brrrr, ryggen på mig. Ja, det händer ju. Det brukar vara så. Welcome to the game, population 17 bullets in the back. Det är faktiskt en av de lite mer underhållande detaljerna faktiskt med... Nu glömde jag helt bort vad min poäng var, därför att jag tänkte jag ska byta vapen och sen så glömde jag bara bort vad min poäng skulle vara. Jag hade en poäng där någonstans liksom om... Jag tänkte att om vi nu ska skjuta en massa personer så kan vi lika gärna göra det med ett vapen som skjuter en massa personer. P90. Nej, AR-15. Nej, P90. Jag har mer kulor än dig.
Jag vill inte svara på det där med det extremt opassande skämt som det förtjänar. Jag vill inte. Jag backar från att säga det medan det spelas in. I have the best weapon right here for your bets. It's called Saxon Halv. Är det nu vi bara ska skita i och spela och bara mantla våra vapen rakt in i mikrofonen, eller? Ja, det kan vi göra, det kan vi göra. Jag tror att vi skippar det innan Twitch undrar vad i helvete det är vi håller på med här. All right, Bobber Fox, it's time to move. Okej, nu ska jag sluta kämpa med. Nej, alltså det här 37:e, vi kan inte sluta fjanta oss, därför att det är liksom, det finns ingenting annat för oss. Därför jag sa för en stund, för jag kan inte lova att om 5 minuter från nu jag kommer få någon annan dumhet. Vill ni gå sidoingången eller här fram? Vi kan ta... Never mind the maneuvers, just go straight at them. Okej, jag förbered... I like to keep this for close encounters. Var beredd med gasgranat så spränger jag dörren. Okej, det är den sortens entré. Gas kommer! He dead. Gas 2 kommer. Det var någon i... det var nog i tv-rummet. Jag var nära på... På den här tavlan. Nej, jag vill inte. AI-konsten i det här spelet är det fruktansvärt som det är. Varför är röken gul? Sitter de och kokar just nu? Senapsgas. Ser inte ett jävla... Bakom oss kommer de om du går till trappen. Snart här. Alltså, snacka om att det finns rum för våda bekämpning här med tanke på hur... Okej, hanterad. Knock, knock. Toilet inspection. Jag gick upp direkt till vänster. Han sköt först. Vi är på ovanvåningen. Jag följer med på ovanvåningen. Jag fortsätter med nedervåningen då. Jag är redan skottskadad, så det räcker så. Jag har en nedkämpad här. Varför säger spelet att jag har ingen pansar, men jag har en jävla kroppsväst och hjälm? Kan inte hennes vapen vägen? Sköt jag en oskyldig? Det är mycket möjligt att du skjuter oskyldiga, Elon! Nej, där var den. Jag hittade. När du säger att du hittade vapnet i efterhand, hur ska vi tolka det? Nej, men jag såg... Återigen, hur ska vi tolka det? I found the weapon, never mind that it was planted. Okej, säg till innan det går över till nästa hus bara. Ja, vi håller på här uppe. Jag fattar, jag kan gå från andra hållet då. Ja, det håller du redan på med tydligen. Ja, det är säkrat på kompis. Det här hållet. Ner med dig. Han är klok! Han ger upp! Han får leva! Jag tycker om sånt. Ursäkta, men gjorde din karaktär en chicken wing helt plötsligt? Jag tycker också om att jag inte har liksom name tags. Jag vet inte om jag kan slå på det, om jag kan liksom ha player tags ovanför huvudet på er. Men det är väldigt kul att jag inte... Har du det? Ja. Ja, jag har också det. Vart kan jag slå på det? Ah, där har vi det. Någonstans. Jag antar att jag brukar slå... där hade vi dig. High life. Bones. Bra. Då... Alright, lads. I have an idea for this one. Hagel kommer. Är ni beredda med gas? Vänta, jag har en roligare idé. C2, eller? Put! Stand the fuck back, boys! Granat redo! Clear! Jag täcker.
Brandfarlig container! Aj, aj, någon skjuter. Jag är inne här nu. Det är jag som skjuter på den brandfarliga containern. Jag har säkrat mot vänster. Ja, civil här. Jag går upp och tar en titt på vinden. Jag håller den stängda dörren här. Alltså det spelar ingen roll ifall jag har nametag. Det rör så jäkla fort här så att jag kan inte knappt. Jag har dem. Är du redo? Jag är redo. Gör någonting så kommer jag att tömma marketing. På höger. Hålla vänster. Vänster. Hanterad. Jag har en dörr här. Ja. Yes. Det är låst. Ja, jag sparkar. Jag har en här. Nej, men jag tänkte precis säga att det spelar ingen roll att jag har nametags på er. Därför att det finns någon motion blur på dem som gör att man knappt kan läsa dem när ni rör på er. Jag kan se att det är eget folk, men that's about it. Det hjälper väl säkert inte att vi springer runt som yr och höns. Jag går nej, höger. Det är det inte gör. Ja, kolla då. Tackar! Två stycken! Båda ner. Gas kommer! Jag tar dörren till vänster. Ner vänster. Han hade vapen, och jag tänkte inte ta den chansen. Gas kommer. Han hade fortfarande ett vapen! Jävlar. Det är kul. Jag har haft en dålig track record med att få hagelgevär in i mitt ansikte i det här spelet. Tänkte inte ta den chansen. Fan, skjuter jag på den. Ja, det är du. Det fanns någon jävel här inne. Ursäkta, men vad säger... Om du vill ha hjälp så går du ner på knä och låter mig arrestera dig, okej? Okay? Efter det kan vi snacka om hjälp och du... Den hjälp du behöver är antagligen en advokat. Okej, okay, har vi säkrat den här killens vapen? Vad fan var han så? Jag plockade upp ett vapen på... Yes, jag ser det. Då är det tunnlarna kvar, va? Jag plockade upp bad loot dudes. Och rapporterade vi någonsin alla labb? Ja. Ja, jag har rapporterat. Vi har bad dudes left då. Ja, vi har bad dudes left. Allt annat är klart. Fan, det där var Ipsic rekord. Eller är det PPC man skjuter fort? Jag kommer inte ihåg. IPC och... IPC är när man springer, PPC är när man skjuter fort. Jaha, okej. Båda kräver sina respektive utbildningar. Jag tar höger tunnel. Jag går vänster. Känner jag ser inte. Fin korseld vi hade där. Hanterar misstänkt. Jag tar vapnet. Bra. Vapnet där. Bra. Säkert något vapen vi har missat i sådana fall. 100%. Jag gick upp. Dig Och jag tycker om att det är definitivt inte en dålig idé att bara gå rakt över små trästolpar som sticker upp där, för man hade definitivt inte spetsat sig på dem. Down on your knees, hands up! Open sesame. Kolla in i de här rummen, för det kan vara så att jag missade ett vapen om det var någon som hade här. Ja, ligger ett vapen. Talk to entry team. Ja, det var det som var klart. Entry team. Report to center for debrief. Nej, det. Personal best på det här är A+, då får vi se om vi lyckas matcha det. Nej.
Jag tror att vi lyckas. Vi... Jo då. Nej, bara A. Undrar vad we murdered people. Ja, fast det är S som är när man inte skjuter folk. Jag tror jag ska byta vapen igen. Den har AR-15 och jag kom inte överens. Ta hagel. Det kanske är lite för effektivt för ett spel. Ja, alltså jag övervägde faktiskt det. Så jag ska bara kolla vilken karta som är härnäst. Det är The Spider. Då är hagelgevär definitivt ett alternativ alltså. Ja, Ghost har kommit fram till att hagelgeväret i det här spelet är realistiskt. As in, det fan dödar fort. Jag tror det. Jag gör verkligen det. Frågan är om man ska ha autohagel eller om man ska ha någonting mer lugnt. Jag brukar bara köpa Supernova när jag kör hagel. Jag gillar den. Den är cool. Och de är alla 12 gauge, så vad fan är skillnaden? Det är förstås. Jag kör B1301. Då kör vi Scope, SRO. Alltså det roliga är... Där har vi dessutom en break. Och ett... En lampa på det där, så. Fattar inte riktigt när man ska köra 1-12-sikten eller 1-4, det är... Jag har aldrig någonsin haft ett behov av att köra sikten med förstoring i det här spelet. Aldrig. Nej. För det är inte, alltså möjligtvis att någon, du kanske har en zoom i multiplayer som sitter och agerar Overwatch och aldrig går in i huset. Men i sådana fall så har du 8 spelare på kartan i alla fall. Ghost, sluta dra linor. Testa sensen bara. Who the fuck put you in the evidence locker? Officer Phillips, call 4724. Officer Phillips, 47. Jag vet att det fanns en liten baggie där nere. Du skulle inte ta den. Ah, ja. Jag stänger av streamen och kör bara inspelning från den här punkten. Därför att streamen verkar lagga en hel del. Så. Ja, det, jag känner av det. Det absolut nördigaste för er som... Ja, vi går igenom affären. Jag går alltid igenom affären på den här kartan. Det absolut nördigaste med mina inspelningar av det här spelet är att jag har... Ja, just det, jag har 2 hagelgevär i mig nu. Det är att jag har en feed för kroppskamera uppe i hörnet. Med liksom live-datum och förstärkta regionala piketstyrkan och allt det där. Snart här. Bingo, my man! Why is your Civic over here? Jag svänger vänster. Men vad fan! Jag är säker. Jag tar handen lite längre bort. Ja. Jag slår hans MP5 därför att den är cool och jag vill ha den i min samling. Vet du hur mycket 10 mm ammunition kostar? Vet du hur mycket en 6,5-kula kostar? Vill inte veta. Vill du ha en jaktkula går du fram på typ 30 spänn per patron. Det låter ungefär som 7,62. Jag öppnar och kastar in gas. Ja. Yeah. Det finns vissa likheter. Bro. Vad gör det med granat? Ja, jag råkade kasta granaten innan jag öppnade dörren. Och det var innan jag märkte att det inte ens fanns någon här. Okej, fan också. Tredje granat... Vänta, jag öppnar. Jag sätter C4, ja. Jag tänker väl utsidan då, för snart kommer de springa ner från taket och mörda oss. Gas kommer. Ja. Fulla öppna på det. Ja, jag förstår vad du menar med att hagelgevär är effektiva. Ja. För effektiva för ett spel, men rent fysiskt effektivt.
Jag tycker om det här. Civilperson hanterar. Som en person med hagelgevär så kan jag bekräfta det att hagelgevär i spel är vanligtvis helt gimpade. Har en sida här. Nej, men alltså de blir... Oh, shit. Vad fan händer? Vadå, oh shit? Nej, det var inget. Han satte en pistol i princip mot bröstet på mig. Jag var tvungen att försvara mig. Det är inte mitt fel att han inte såg att jag hade taggevär. Okej, så du blåste bort hans revben? Ja. Frågor på det, gott utgå! Ghost brukar blåsa bort huvudarna istället. Jag inser förresten att jag behöver inte ens sikta med det här jävla hagelgeväret. Det bara pekar i den generella riktningen. Jag söker badrum. Ja. Höger. Jag springer upp på taket. Klart här. Här kan det gå dåligt. Ja. Alla ser vi klara. Ja. Ser vi klara. Det verkar inte finnas några post. Pepp, prata med oss. Bossfight på taket. Jag lever kanske. Bryt till vänster. Gas kommer. Fan, gå ner. Bryt till höger. De fan ambushade mig och den jävla crossfire fram och bak. Klart. Säkra vapen. Yes, den här killen lever fortfarande. Personal best A+. Då ska vi se här vad... vi misslyckades med att faktiskt gripa killen. Det var han du exploderade. Jag vet. Men ja, vi kör nästa uppdrag i alla fall. Ni vet hur det här, hur commander mode egentligen ska fungera. Man spelar inte om någonting. Ja, jag ska inte ha rödpunktssikte, vad det sög i. Alltså jag brukar ha det här, de här öppna sikterna som egentligen är jätteorealistiska därför att de... Lethal Obsession är härnäst, då ska vi definitivt ha hagel i värdet. Jag gillar EO-tecken, den är trevlig, men jag körde ju M5-an nu, jag tycker inte den här punkten var något trevligt faktiskt. Alltså jag tycker om de här rödpunkterna som är orealistiska och små, de som egentligen är pistolsikten som någon har satt på ett gevär, de tycker jag om. Men återigen, det är den sortens sikten man sällan använder i verkliga livet. Ja, inte på sånt gevär här. I alla fall. Nej. Och det på pistolen kan det ha. Jag har ju en Acro på min Glock. Det funkar ju bra, men en SRO på en MP5, nej. Alltså, det fungerar ju om du ska ha typ en okej bild om vart du siktar någonstans. Men det är inget precisionssikte. Nej, så är det. Men det är allt beror på vilka avstånd då. Ja. Men just i spel där man kan köra semiautomatiskt och allting sånt, det fungerar betydligt bättre där. Men som sagt, i skarpt läge hade jag valt ett tubsikte så att säga. Ja, jag har ju ett håll och sikte nu på min PCC, men på min AR-15 sen kommer jag köra en LVPO. Jag har inte ens kommit så långt. Jag vet ungefär vilka vapen jag vill ha. Men blir det så att jag får pengarna... Och så här, ska jag vara helt ärlig, när det kommer till att bygga en G3, om jag har råd med G3-klonen, då kommer jag, bara för att jag är lat, ta den som har påfräst rail. Varför ska jag investera i en siktesbas för om den har påfräst rail, liksom? Nej, så är det. Och sen så kommer jag sätta på spurdelar och så kommer jag bygga en AK5 eller AK4D av den. Ja. Och då kommer jag improvisera med siktet, typ. No, ja. Kaboom?
No gas? Jag skulle som att säga, ni glömmer av att det finns fucking IEDs på den här kartan. Jag har inte glömt, jag bara bryr mig inte. Ja, det är på någon av dörrarna man sparkar upp. Ne? Ja, fast man sparkar ju inte upp dem av det skälet. Vilken jävel är det som sover precis in till toaletten? Varför gör han det? De är hillbillies. Här har vi en fälla, jag har hittat en fälla. Ja. Jag är säker. Fälla hanterad. Eller fred, det kan... Highlight håller på att dö. Backa. Gas kommer, jag täcker våra flanker med gas. More gas! Han ger upp. Bra. Det är bara de två, va? Det ska bara vara två på den här kartan. Det brukar vara tre. Ah, vad trevligt. Gasen läcker ju upp genom golvet. Oh, mine. That's a bomb. That's a bomb. Ja, det finns uppenbarligen något mer här. Vi anses inte vara klara tydligen. Bring order to chaos. Ja, källarvåning va? Det brukar finnas tre dudes. Så, finns det inte en vind också? Ah, ja. Nej, här hade varit vinden. Kolla utsidan på övervåningen. Det här är en sån där karta där man egentligen, bara för att jävlas med oss, borde placerat ut en prickskytt någonstans. Jag dog. Fälla eller? You found the bombs. Fuck. jag tänkte precis säga, det här är liksom den sortens karta där den misstänkte borde finnas ute i terrängen runt byggnaden. Och med liksom ett prickskyttegevär istället, så att man går in i huset men man blir påskjuten utifrån. Gasa källa. Du missar. Jag vet inte vart nedgången till källan är. Så. Någon är här. Fan vad paranoid jag blev helt plötsligt då. I'm shot. I'm bleeding. Ja, där är källan. Ja, nej, nästa. Där är jag har hittat nedgången till källan. Han är här bak. Kompis, hur mår du av att ha en flash? Han ger sig. Jag har honom. Han hade gasmask, det var därför den jäveln. Du satte en flash mitt framför nylle på honom, det verkar ju funka. Tack. Yes, jag tror att vi är relativt klara här. Yeah. Personal best A. Ja, vi rapporterade inte att en av våra blev skjuten. Så vi är fortfarande A plus dock. Ja, vi var tre när vi åkte dit. Ja, vi vet inte vad... Vi vet inte riktigt vad de... Vad de pratar om, så att säga. What do you mean? We were only three going there. You must be imagining things. Okej, jag har dåliga nyheter. Vad är det nu? Oh. Den här gjorde jag på S-rank. Var det tidigare idag eller igår? Jag glömde av. Välkommen till dagen efter jul där allting är bara en amalgamation av konstighet. På grund av att man är fylld av matkoma, eller? Man är full med ost och vet inte vilken dag det är. Det låter som juldagen, ja. Jag klarade på S-rank och jag vill inte nämna hur många försök det tog. För många. Det tog tillräckligt många försök att förklara den på A-rank, alltså. Och då hade jag ändå den här modden som gör spelet spelbart. Mm-hmm. Det är det.
För det är typ det här som standardsvårigheten ska vara. Och sedan tycker jag man ska kunna välja easy mode. Alltså, någonting jag tyckte om, det var faktiskt att det fanns raid mode. Som gjorde att de som ville ha liksom Battle for Fallujah, de kunde få det om de ville. Jag har aldrig varit en fälla där innan. Men one time. Jag säkrar mig gas. Oops. Och jag har plockat med mig helt fel sikte för det här. Jag har plockat med mig liksom ett scope-sikte som kommer vara fullständigt jävla värdelös för den här kartan. Nu skjuter de på mig igen. Okej, så John single-handedly tog ner hälften av vår insatsstyrka. God damn it. Ja, men då började jag behövde inte känna att jag var dålig. Från förra rundan. Det är någon till här. Vi rensar korridorerna först då, så tar vi rummen sen. Det är någon framme här. Jag har fattat. Alltså, jag kommer aldrig välja det här förbannade siktet igen. Suspect nere. Jag täcker vår rygg med gas. Hanterar vapen. Ja. Fan, det går åt ammo fort, alltså. Full out. Alltså, fan. Du har under alla mina försök på den här kartan, vilket är... Det roliga är att... ...höga tåsigt, så har det aldrig varit en bomb. Vi har förlorat... Oh, fuck! Jag behöver stoppa blödning. Tasha. Oj, jag missade med den. Fuck! Gas kommer. Han är rakt in. Ja. Ja, har jag en suspekt här? Jag hanterar civil person. Vänta och täck dem tills jag kan täcka dig. Ja, det är jävla. Han drog vapen. Jag har fattat. Jag kör pistol här inne för säkerhets skull. Ja, jag säkrar vapen. Gör så. Civilperson påträffad. Ni håller på att glömma av vad som mördar mig och Ghosts. Ja, det kan ju vara fällor och skit. Nej, jag har inte glömt. Jag bara bryr mig inte. Jag har en civil här. Säker civil. Jag har fattat. Jag hörde misstänkt. Jävla fucking speedrun any percent. Oh! Ingången! Jag har fattat. Han är nere. Bra jobbat. Fuck, jag kan inte skrika, min tjej kommer döda mig. Stänger dörren. Var bra? Ja, det var bara breaching. Jag såg till att breacha med haglet för att rensa eventuella fällor. Alltså, det där siktet är verkligen värdelöst. Jag fattar inte ens varför det finns i spelet. Vilket sikte? Förstoringssikte till AR. Dag 1-4, eller? Ja. Det finns inga kartor där man faktiskt kan använda det. Och alltså, dessutom så verkar det inte som att man... Nu kanske det är bara jag som har missat vilken knappkombination som gäller. Men jag får det liksom i minimalt läge vid vapnet, även när jag kör aim down the strike. Problemet är, jag har typ bara två pistolmagasin, så att när de är körda så är jag... Har inte jag mycket annat val. Fälla! Jag ser den. Ja, okej. Ja, vad bra. Jag ser den håller på att öppna dörren och gå igenom den. Nej, jag pikade dörren och jag hanterade fällan. Jag bara trodde den var på andra sidan dörren. Visst. Okej, nästa då. Det är lite kul att köra det här i Patrol Officer Mode faktiskt.
Jag glömde bort att jag har ett pockethagel. Det är en fälla vit i dörren. Eller balkongdörren. Jag skjuter den. Det är någon där. Han är precis utanför. Ah, vi kanske ska sprida oss lite. Han gick tillbaka, han är vid ingången. Jag går runt. Ja, jag är jätteskadad, jag blöder. Du... har kanske råkat trycka på O med ditt gevär. Det är mycket möjligt, jag ska se vad... Jag ska se. Nej, det är inte canted sight. Nej, för det är ju som brukar hända för mig ibland när jag helt plötsligt börjar sikta med lasern. Police, hands up! Han ger sig. Fan, geväret går ju upp när jag kom för nära dig. Perfekt nere. Bra. Vi misslyckades med att gripa tillräckligt många dock. I got you, don't worry. Ja, men remember this. Jag mördade 2 stycken. Talk to entry team. Copy entry team. Notifying trailers. Med tanke på att vi tog 2 förluster det första som hände, tror inte jag riktigt att vår chef kan skylla på oss för att... Alltså hotellet kommer bli vansinniga på oss när de ser hur mycket vi förstört till ingen nytta. It's the taxpayers who deal with that. Congratulations! Don't stay up today. Det där var verkligen bara så jävla fånigt. För jag tänkte att okej, om jag skjuter den från det här hållet så kommer jag att klara mig. Nej. Så det är fällor som har plockat 3 av oss den här vändan. Jag hoppas för Bones skull att det inte finns några fällor kvar. Ni har kvar att hitta snipern i 12.04 och hitta alla snipers. Men vi tog ju snipern. Ja, ni tog andra snipern. Ni har 12.04 kvar. Okej. All right. Och vi har ändå failat för vi har inte gripit 3 misstänkt. Det var när jag var. That's because they're dead. Det är deras eget fel att de är döda. Tar de upp en jävla M249 och börjar blästra igenom allting, då får de fan gott skylla sig själva. Tar inga chanser. Nej, jag vet redan varit det. Ja, men det finns ett prickskyttegevär vid fönstret. Höger. There it is. Element to talk. Och där har ni sista 2 civila. Turn around. Keep your hands. Vi missade i princip resten av det här rummet. How about time you guys got here? High ground to talk. Det här är nog sämsta jävla vändan av det här uppdraget som går att göra. Och ändå överleva det, menar du? Ja. 3 döda, en halvvägs till död. Det finns ingen trailers kvar vid liv. Excellent work. Personal best A+. Det här kommer bli typ dreadful eller någonting sånt. Unauthorized use of force. Fan! Kan du tänka dig den diskussionen? De 4 piketpoliserna kommer tillbaka till stationen. Och där står deras kapten. När vi liksom enda överlevanden. Ni sköt en person ni inte fick skjuta. Bro. Där har vi liksom. Där har vi PTSD skapas. Dag 1. Ah, ja. Jag ska byta ut det här förbannade siktet. Jag ska aldrig mer ha det.
Vi kör SRS-siktet istället. Och så kör vi angled grip. Jag tänker att det blir med om ifall mina kulor landar lite fel. Jag ska till mag till MP7 nu. Mitt sikte på min 5-7 har ballat ur, för det står och svävar. Trevligt. Jag tror jag ser orsaken. Det är för att mitt magasin är också placerat på sidan om vapnet. Varför? Titta, jag kan plocka upp dina magasin också. Vad trevligt. Undrar om det betyder att jag får extra ammunition. Det är ghosts, man. Notera för övrigt vilken helveteskarta vi ska till härnäst. Ja, ghost, jag känner till den. Hey, men vi har, jag tycker ändå att vi har tagit en rätt rask takt igenom det här spelet faktiskt. Ja. Vi har varit igång ungefär en timme. Och jag skulle ändå säga att det har gått rätt bra. Nu kör vi inte helt seriöst heller då. Nej, men det är också en del av skärmen. Hade vi kört seriöst hade vi ju varit betydligt bättre med flashbangs och gasgranater och fällor. Istället för uppdragen var det bara, here we go Leroy Jenkins, smack, tre döda. Fast det är kul att spela på det viset också, ärligt talat. Men shooter har en SA-58, nice. Japp. Jag får inte sno din MP. Om jag funderar på att ta på jakt, men jag vet inte. Alltså, är det något vapen jag vill ta på jakt för att den är fucking cool, men som jag inte tror jag skulle egentligen vilja ha, därför att jag antar att delarna till den kommer vara ett helvete. Då är det den kinesiska korta M14-kopian som ARS har inne. Jag skulle vilja ha den, eller ännu bättre, jag skulle vilja ha ett av deras, den liksom fåniga kinesiska AR-15, bara för att bara för Norinco då, eller? Ja, bara för att det är liksom så obskyrt. Men att få reservdelar till den tror jag skulle vara ett jäkla helvete. Och det är en sån där sak jag behöver ta hänsyn till. Till skillnad från G3, vars reservdelar finns i hela Europa. Det fanns ju en... det var väl någon som la upp en MK14 eller på Meve. Den här nya appen, typ som Facebook, fast för sådana som gillar vapen och sånt. Eller som gillar frihet, om man säger så. Gas kommer in. Alltså jag kommer aldrig lita på en sajt som säger att de gillar frihet, för att det känns som en fälla för folk som vi... Det känns bara som att, okej, vi ska... Nej, men de bryr väl inte, alltså de bryr sig inte om, eller ja, jag vet inte, de bryr sig inte om lika mycket, alltså som Facebook, där får du inte lägga upp vapen. Du får, men du får inte sälja dem. Vi bryr oss om frihet, aha, federal honeypots. Ja, lite så faktiskt. Och... I sånt fall så är det hellre så att jag ser hellre att Facebook håller koll på vad jag gör, så att de vet att jag tycker att det är upp av vård. Jag har ingenting att dölja på det viset. Nej, men det är ju mest att man lägger upp försäljning av vapen eller sånt. Jag kommer in. Så här är det. Jag anser ändå att det, med tanke på hur Facebook Marketplace är, så jag är nog ändå rätt glad över att folk inte lägger upp vapen där. Hostile, ha? Liksom att han lagade att kunna lägga upp det, för någon hade skambudit typ 3000 för det. Alltså, kan du tänka dig om vapen skulle finnas på Facebook Marketplace, vilket helvete det skulle vara? Ja, var nej, de skulle 50... vara på Marketplace, men man borde kunna i en, alltså i en grupp för vapen, borde man kunna lägga upp vapensäkerhet. Han fick alla chanser. Jag är den här hejsan. Jag tänker ryggen på dig, Ghost. Jag förstår hur du menar, men jag är ändå lite så här. Jag kan ändå tycka det
det är rimligt att man inte köper och säljer vapen via Facebook. Det kan jag faktiskt. Ja, nej, men alltså det måste ju finnas någon tjänst. Ja, men det finns massor av sådana tjänster. Jag tycker inte det saknas tjänster där man kan köpa och sälja vapen. Fast du har ju det Blocket. Det är det enda. Blocket, skytteforum. Du har... Jo, men då blir ett form av, det blir ett form av forum. Alltså Meve till exempel är ett form av forum där du kan prata. Gå med i grupper. Och... Det är inte riktigt ett Facebook, det jag sa fel lite så. Men alltså, jag ser inte att det finns ett behov av ett till i alla fall. Nu missade jag vart ni tog vägen. Vi är uppe. Yes, jag kommer. Jag gick in i ett serverrum. Det var 3 pers där. Jag fattar. Jag säkrar ut sidan. En snabbis. Ja, jag täcker längre fram. Jag har skjutit ihjäl 2 utav dem. Det där vapnet studsade som det var gjort av gummi. Jag hanterar mitt steg. Vi har civila här inne. Går höger. Jag är rygg på er. Säkra vapen. Jag hanterar misstänkt. Som den här katten grinar så är han faktiskt i liv. Unauthorized user first. Och vem då? Var det jag kanske? Civil här framför. Den här katten... Han kanske gav upp, men jag sköt han ändå. Därför att... fucking... Suspect is down. This is talk. Copy that. Han reste sig upp och såg ut att ta upp vapnet. Så vad fan skulle jag göra? Säker civil. Vi tror vi är. Vi tror att vi är poliser som har... Jag skjuter det här serverutnet. Ja, vi kommer. Stoppa blödning. Gas! Fyller serverrummet med gas. Jag går till Ghost. Jag är vid dig. Ja. Det är på nederplan. Ja. Jag försöker också täcka serverrummet ovanifrån. Alla civila är räddade. Skjut kastar resten. Kastar in gas i serverrummet. Ja, jag kastar gas på sidan. Han går rätt åt höger. Ja. Jag sitter och letar efter vår kottan och står och kostar här. Jag är inne i serverrummet. Mm. Ja, jag har slut på hagelpatronen för... Kom till mig, Gus. Det känns lite konstigt, jag borde ha fler, känns det som. Försiktigt, jag har inte skjuta igen. Ja, jag är på. Ja. Ja, det är serverrummet, okej. Okay. Ja. Säkra vapen. Snyggt. Lead to talk. Hey, I have rejoined everyone now. Jag tror jag bara haft ihjäl 7 vakter. Snyggt. Yes, bra jobbat. Alright, boys. Det gick snabbt den här. Ganska smidigt här. Personal best A. Personal best B. Kommer titeln. 5 minuter. När jag och Ghost gjorde det så gjorde vi det på nästan. Unauthorized use of force. Fan också. Jag tycker det är lite kul att en av de svårare banorna löste vi medan vi skitsnackade till den nivån att vi knappt brydde oss om att köra någon som helst rutin. Ja. To be fair, jag sköt ihjäl 5 och arresterade en vid liv. Så, jag tog hand om 6 pers. Jag har kastat shotgun. Då har vi Ends of the Earth här nästa. Kartan där man helst inte ska skjuta någon, men vad fan. Ska jag bara gasa hela stället då? Ja, det här uppdraget hade jag att när jag körde det första gången så fick jag S-rank. Det är lite samma här, fast jag kisade det till den grad att jag i princip bara plockade med mig... non-lethals. Men det var liksom så här, okej, deras egna föräldrar har ringt dit oss för att vi ska arrestera deras söner. Då är det fan upp till oss och se till att ingen dör. Ja, jag hade tur med det också, för i vardagsrummet så hade jag alla 3 sönerna och där hade jag lobbat in en gasgranat. Så då alla gav upp samtidigt. Ja, du vill ju kanske inte slänga in en gasgranat där det finns... What do you mean, flammable material? It says inflammable, doesn't it? Talk reporting. Jag måste säga att jag förstår att de inte tyckte det var någon större deal att lägga till ump 9. Men det är ändå lite konstigt att de lägger till ump 9.
Ja. Ja, det finns lite andra vapen sen. Fast återigen, jag förstår det. Det är liksom, man kan ta umpen de redan hade och bara justera den, men ändå. Jag tänker öppna dörren. Jag tänker kasta in, eller vem vill kasta in en gasgranat? Jag kan förbereda. Jag har en. Ja. Jag har en garage, det är ingen där. Hur långt in kom den? Gas kommer. Kom ganska långt in. Mitt experiment funkar. Gas vänster. Jag är besviken. Jag följer med dig. Man får inte då kasta granater genom rutor. Jag är i hallen. Farsan är säkrad. Badrum säkrat. Vardagsrum. Eld från höger. Mot trappen. Jag försöker få in en granat upp för trappen då. Granat upp för trappen. Granat upp för trappen. Jag ser en upp ovanför trappen. Han ger upp. Han ger upp. Ja, alltså med tanke på att jag har langat 5-6 granater där, så jag är inte förvånad över den utgången. Hanterad. En bakom en bryggvapen. Jag behöver hjälp här uppe. Det finns flera misstänkta. Ja, jag har två misstänkta och en civil. Kommer. Är det inga problem, gasen håller dem i schack. Jag säkrar trappen. Det är för jävla lånsida. 1200% ränta. Snyggt. Alltså med tanke på vilken jävla dystopi de verkar leva i, så är det. Tack, ni har fått med dig. Alla civilpersoner är säkrade. Jag flyger väldigt bra i vinden. Jag går med dig, Gus. Varje gång jag hör det här metalliska ljudet när jag öppnar en dörr, fling! Ja, låt mig gärna. Ja, alltså, jag är bara fan och har stigit i en fälla. Ingen här inne. Så man hör det där klinget och så blir det bara uncanny Mr. Incredible memet. Klart. Är han utomhus, tror jag? Ja, så. Vad jävlar! Han var utomhus! Vart någonstans? Trappan! Han var en halv meter framför mig. Jag är utanför gymmet just nu. I am poking him with my stick! Herregud, han gav mig sån panik att istället för att skjuta honom så tog jag upp min jävla 5-7. Hur kan det vara unauthorized use of force när han dödade en av våra kollegor och vi därför att jag slog honom därför att jag slog honom en gång för mycket. Talk reporting. Copy that. Put him on safe and let him hang. Great job. Personal best S rank. Ah, vi missade ett soft objective. Jag rapporterade visst in den vår döda person. Ja, vi fick då fucking nuts. Ja, så ledsen, du får ingen ambulans idag. Vi glömde rapportera in att du behövde den. You have dishonored my death. Dishonor on you, dishonor on your cow. Dishonor on you, your family and your cow. I will haunt you for the rest of the days. Oh god, no, the greased palms nästa. Ja, jag hatar den här. Det gör jag också. Det är liksom, vad tycker du om Grease Palms? Thanks, I hate it. Bra, då vet vi att du kan spelet liksom. Jag tror jag tar en SR16 med mig, bara för att... Scar my beloved. Bara för att jag vill liksom ha lite mera räckvidd på den här kartan. Lads, nu ska jag göra en grej för att ge oss lite tur.
Jag ska göra någonting bara för jävlas med mig själv. Jag ska ta med ett kikarsikte. Åh, herregud. Har ni inte ni lärt er mig? Jag ska dock byta ut min breaching shotgun mot en mot stinger. Sen ska jag byta ut mina granater mot stingers. Hot choco, we are now ready. Dina män kan ha rödpunkt på... På en stinger! Nej, jag vet vad du menar. Alltså, det är så uppenbart gjort för att man ska kunna köra med canted sights. Men de har uppenbarligen inte lagt in canted sights ännu. Nej. The terrorist has brought the helicopter, bring out the stinger. Fan, har jag mirror gun för vi kör inte ens så. Ta bort den. Nej, men jag gillar inte den. Jag tror jag och Ghost försökte ganska jäkla länge på att få S-rank på det. Jag kommer inte ihåg om det någonsin lyckades. Jag är inte helt säker på att det är möjligt, men vad fan. Det är möjligt, bara jag tror, möjligt är det väl på nästan varenda karta att få S-rank i alla fall, men det gör det inte lätt, alltså. Imagine att få S-rank på det sista jävla uppdraget. Jag har inte ens kommit dit i min singleplayer genomspelning ännu, men det är för att i min singleplayer genomspelning så accepterar jag inte att jag förlorar ett uppdrag. Så jag kommer köra igenom en liksom underfunded and overworked genomspelning där jag dels kör Iron Man, dels måste jag acceptera förluster, dels liksom jag, det som händer, det händer liksom. Men fan, jag är ju på att köra någon runda bara med typ pistol och ingen typ en stab vest eller någonting. Det hade varit till nästa genomspelning. Till nästa genomspelning av Ready or Not så kan vi faktiskt göra det. Då har vi liksom då kan jag sätta upp lite regler. Så kan vi köra liksom patrol officer, så får man bara stab vest, bara sidearm och typ inga verktyg eller någonting. Ja, men det vore ascoolt. Eller i och för sig, man får ha det som de kan ha i en patrullbil. Det vill säga du får ha liksom en basic AR-15, du kan ha en basic hagel. Men liksom ingenting utöver det i sådana fall. Och i sådana fall får du bara typ ha ett eller två mag. För mer än så har de inte. Men jag tror i sådana fall att i sådana fall kör vi med regeln att man måste ha pistol. För det är mycket coolare med pistolerna än med... Ja, yes. Jag tänker följa det. And I have brought the big iron. Suspects have taken refuge in the area that are refusing to cooperate. Move in. Ja just det, här kommer jag behöva dra pistolen bara för att... De har ju lagt canted iron sights, men det finns ju ingen... Ja, det går inte väl. Jag kan trycka på P så tar jag canted. Misstänkt han det. Jag har på toaletten. Den här underbara kartan är ju dessutom helt galen i och med att det är ett kriminellt nätverk och en active shooter här samtidigt. Kan du tänka dig att vara den stackars aktiva shooten som liksom bara nu ska jag gå ut i ett Days of Glory för ingen tycker om mig och så bara och så förstörs din dag av att ett kriminellt syndikat stjäl ditt moment. Okej, det där lät kanske lite fel, men det är liksom, jag fattar inte vad speltillverkarna tänkte på när de lade till den idén. Dörren låst. I got the kaboom. Do you want the kaboom? I have the speed kick. Nej, fuck it. Hey, don't shoot! Sätt en skott. Idén om en annan. Träffa mig, jag håller på att blöda igen. Stinger kommer! En längst in i rummet. Vid trappan, han gick ner. Vänster sida, in i det lilla rummet. Skytten nedkämpat. Vänta, jag kommer med en stinger. Bakom oss. Jag går framåt. Det fanns vid sidan av oss också för den delen. Den bakom oss flydde. Suspect need to talk. This is talk. Affirmative entry team.
rolig akronym de gav för den. För det har en helt annan rolig mening inte svenska. Vilka då? ISA. Ja, just det. Alltså jag har för mig att det... Jag har för mig att den är... Att den de faktiskt existerar. Eller i alla fall någonting lik. Ah, typiskt. Det där var egen trupp. Jaha, det var du! Jag flashar nästa rum. Och så är det bara... Ta eld utifrån. Stinger kommer. De har gått höger, de har gått in i byggnaden. Ja. Crush Magnus! Han ger sig. Har en hotta eller två på gården. Hanterar misstänkt. Jag har en misstänkt här. En fisa. Stinger kommer! Ah! Kastar du den på mig? Jag säkrar agenten. Vem är det som skjuter på mig då? Han som jag sköt på. Alltså du kastar granaten mot. Jag har Overwatch. Ja, jag ska ta bort det här kikarsiktet. Det hjälpte inte någonting här inne. Nej, jag vet. Det är hemskt. Alltså de har ju modellerat det jättedåligt tycker jag. I'm afraid to tell you, but you have taken a shot in your ass. Stinger kommer. Jag kan inte flytta på mig. Jag kan inte flytta på mig. Jag blöder. Now you're dying. Jag säker höger. Gör så. Jag... Stinger kommer in. De är inne i kontoret. Hosta nere. Motståndare kapitulerar. Jag är extremt dåligt skick här. Civilperson hanterad. Hade jag haft lite mer pengar bara, då hade jag haft en 300 blackout på jakt, men ammunitionen är så jävla dyr. Alltså då har du ju ändå värre om du köper en M1 Carbine där du får tag på ammunition. Jaha, det är ju 30... Cannot kick with broken legs, okej. Fasta har en rolig kaliber 22 Savage eller någonting. Den är lite svår att ta på. Ja, jag kan tänka mig. Alltså 300 Blackout går ju att få tag på, men det är ju alltså, du kan ju inte övningsskjuta liksom flera tusen patroner per år när det kostar. Jag vet inte vad de kostar, men jag vet att det kostar bra mycket mer än till och med 308 övningsammunition. Det är kul för mig att veta som väger en 308. Oj. Jag vet inte vart han är någonstans. Han är precis på andra sidan. Hanterad. Okej, då gör jag nästa och skjuta skjuten. Ready for court, han är väldigt död. Vi har civila kvar att hantera. Ja, en här. Fan, varför det går ut och söka på nästa. Civilian is ready. Jag går upp. Alltså vad är det för jävla AI-tjänst de har använt för att översätta subtitles? De är så jävla underhållande. De är verkligen bara fel hela högen. Yes, jag tänker det Bones. Jag har en civil här. Oj, det var en civil där. Jag vet, jag kör lite täckande eld bara för att... Nej, jag ser faktiskt inte den civila. Ja. Bra, jobbat. Snyggt jobbat. Jag gillar hur min seriositet verkligen har gått ut genom fönstret med den senaste timmen. Inte ens 7 minuter, vad får vi för rank? Jag hade personal best A+. Och B. Men vad förlorade vi på? Vi gjorde ju allt. We killed people.
Alltså, med tanke, det roligaste är att de här poängen är baserade på egentligen hur spelet är kalibrerat i live, inte efter den mod vi kör som i princip gör så att upplevelsen är lite mer realistisk. Jag ska byta. Om vi inte har haft modden. Alltså, jag fattar inte varför Void Interactive inte bara uttalar sig och säger antingen ja, spelet fungerar som det ska, eller nej, spelet fungerar inte som det ska. Liksom, det är jävligt enkelt. Något av det är det. För om spelet inte fungerar som det ska, då tar de skit för ingenting. Men om spelet fungerar som det ska, då behöver de motivera varför det fungerar som det ska. Och då, men sen så tror jag också att de kommer inse att de bara gör folk sura om folk får reda på att... Ah, nevermind. Åh, jippi! No. Ja, det är den här. Den här. Jag skulle vilja ha så att man har flera attachments. Ja, alltså det är just det här att attachments begränsas är vad jag skulle vilja se. Det är faktiskt ett system lite liknande det de har i Ground Branch med vapenvikt. Det vill säga att desto mer ditt vapen väger, desto svårare kommer det bli för dig att lyfta det. Okej. Okay. Så att om du kan ha ett skittungt prickskyttegevär, ja. Men det tar dig tid att liksom lägga an med det. Ja. Något som mitt jaktgevär, för det börjar fan bli lite otympligt. Jämför med min 6,5 med stora kikarsiktet och burken fram till och någonting. Vet ni förresten... Och sedan min 222, då märker man, ja, 222 är lite snällare. Men det tar... På tal om lite snällare, vet ni vad det absolut första jag kommer köpa är efter att jag tagit jaktexamen? Det absolut första. Nej, det kommer jag inte. Jag kommer inte ha råd att köpa en G3 direkt efter jaktexamen. Oh, de skjuter. Yes. Öppna dörren så får jag in en stinger. En hostar. Ouch time! Han ser till att hålla till stinger. Stinger kommer. Oh, den landar fel! Den landar fel! Aj. Nej. Förlåt! Ett helt mag på den jäveln! Helt jävla mag och han överlever. Jag inser att jag kör DEA's favorit med liksom en 9mm AR-plattform. Tasha. Klart här. Klart här. Nej, det är faktiskt den Ruger 1022. Jag hade en sån förut, jag sålde den. Nej men alltså, de är billiga. De är roliga att skjuta och de kan modifieras på en massa olika sätt. Det finns en Ruger 1022 här i riket som jag vill ha överallt annat. Som jag tror finns hos ett jaktbolag någonstans i Österbotten. Som de har liksom stoppat ner den i ett G36-skal. Ja. Den skulle jag väldigt gärna vilja ha, men jag tror att de inte kommer vilja skiljas från den. Och jag tror dessutom att den kommer vara jävligt liten, med tanke på vad de använt den till. För jag fick upp ögonen för flera år sedan. Men... En 10-22 lär ju få jättebilligt på Blocket. Ja, men och sen bara köpa det där skalet. Ja, men alltså inte ens det. Jag tycker om liksom tanken att bara ha liksom världens jävla lättaste 22 i värld som jag kan ta med ut, sätta ett billigt sikte på. Och sen dessutom bara skjuta på min hemmabana. För då behöver jag inte skaffa en gevärsbana för det heller. Jag kollar dotterns rum. Jag poppar smoke här nere. Vem av får sträcka sig efter någonting? Vem av oss var det som sköt en civil person? Jag, därför det såg ut att han skulle sträcka sig efter en pistol, men han är väl en jävla zoomer och skulle ta sig efter sin jävla telefon. Ja. Han förtjänar en kulmejse. Dottern gripen i alla fall. Jag lyckades, för anledningen till att jag frågade det var därför att jag sköt en säkerhetsvakt ungefär samtidigt.
Men jag väntar inte på att de skjuter utifrån på mig. Jag är ju baren. Jag är baren. Jag har fattat. Ja. Jag går i läge. Jag går i läge. Aha. Bekämpad, bekämpad. Civil person vid DJ-båset. Stinger kommer. Jag har inte riktigt för avsikt att... Bekämpa. Dessutom i Minecraft så finns det en jävla kotte som ser ut och civilklädd på den här kartan. Men han rycker upp lite stor! Jag kommer till er. Jag är ute vid poolen nu. Och säkra. Det var två pers i köket. Jag är bakom dig, Shuri. Ja, jag har fattat. Nej, sorry. Det roliga är att om folk inte har fattat vartifrån jag får mitt callsign vid det här laget, så lär de fatta det efter att ha sett den här videon. Oskar är nedslagen bredvid DJ-bussen. Jag har skjutit en civil som sträckte sig efter en telefon. Ja, fast jag fick formellt sett så kommer sig call-signed shooter ifrån mitt intresse för sportskytte. Och det är lite roligt med tanke på att jag inte ens är den mest aktiva sportskytten i divisionen. Men å andra sidan, jag fick det call-signed innan divisionen var en grej, så... Jesus Christ, the fucking SWAT team! Jag vet inte vad han sträckte sig efter, men han sträckte sig efter någonting i alla fall. Det var okej, jag bevittnade. Här ligger en pistol. Det var nog den. Jag ser ingen pistol i ditt hölster, Bones. Var kom pistolen ifrån? Det är ingen fråga du ska ställa. Jag ställer inte en fråga, jag bara påpekar. Don't ask questions. Nej. Jag tycker, Highlife, är det du som håller på att avrätta alla överlevande? Nej, jag försökte, jag ville ha lite godis så tänkte förstöra pinjatan, men... Nej, fruktansvärt besviken på. Ursäkta, men du befinner dig väldigt nära den liksom mördarhallen och du tycker att vi ska ta dig bort härifrån. Jag tror att du vet vad som händer här. Ja, jag får tag i ansiktet och får mig... Ja, en flash redo på dörren. Jag låser upp, vänta. Jag har en granatkastare också med flash. Okej, två, ett... Aj. Nej, jag vill explodera direkt. En vakt är upp på vänster sidan. Jag ser inte så mycket. Nej, jag såg inte så mycket heller. Låt som ett personligt problem. Låt som tätt. Och jag som bara... Jag ska, alltså, är det någonting jag tycker är om med den här förbannade PCC:n så är det att automat... Jag dog igen. Igen? Han stod precis på andra sidan dörren, så när jag gick förbi då var han 2 centimeter. Okej, har vi hanterat honom eller så behöver vi göra det? Han är död. Brrrt. Som sagt, det är svårt att inte gilla... Det är svårt att inte gilla vad som i princip är en 9mm och A10. Vart var killen som sköt Highlife då? Har han gått in i bildlabbet eller? Han var i det lilla barnrummet. Det var där han dödade mig, men... Var inte där Shuri tog väl ut någon? Jo, men Highlife dog väl efter det? Ja, det kanske han gjorde. Jag uppfattade det som att Highlife dog efter att jag pepprade en av de misstänkta. Fan är han? Jag kollar lilla barnrummet då. Jag dog ju precis utanför den andra dörren där. Ja, men lilla barnrummet är tomt. Nej, det är fortfarande fiender kvar. Ja, vi har fortfarande bring order to chaos och sen så... Den där zoomen vi skulle arrestera har vi inte arresterat.
Nej, han ligger död. Det var hans eget fel, han skulle inte försökt dra ett vapen. Han var så jävla pepprad av Shuri, alltså. Helt sjukt. Fast det var inte mitt fel, det var bara jag som hade råkat lämna den här bössan på automateld. Ja. Och har man råkat lämna den här saken på automateld, kan vi enas om att det antagligen inte finns någon kvar där nere i alla fall? Det borde inte finnas någon kvar. Ja, du har ju den andra trappen här till höger sen. Jag hade tänkt att kolla den innan vi går upp till ditåt. För den leder ju till samma rum. Jag vet, vi ska se. Men vi kom ju från det hållet, det var det som var så konstigt. Ja. Då. Snyggt. Det var antagligen killen som poppade highlights som flyttade upp den vägen. Det här vapnet är riktigt skoj. Personal best är B. Jag tror inte jag kommer vara bättre än så på den här, på det här försöket, ärligt talat. Nej. Även fast vi har varit väldigt bra, jag tänkte precis säga, vi har varit väldigt bra. Unauthorized use of force än D. Jag kollar på mig för. Jag tror jag ska pröva F-19. Jag har inte kört någonting alls med F-19. Sen behöver jag ta en bio-break. Och sen så är det back at it again. Det roliga med pistolerna i det här spelet är att jag har bara använt en enda pistol under hela min karriär i det här spelet. Det är USPen. Det är för att USPen är fucking great. Jag använder den, sen bytte jag över till 5.7 där, för 5.7 är cool. 5.7 är cool och jag skulle vilja ha en, men jag skulle inte vilja betala för ammunitionen. Nej. Ammunitionen är fan nog en mardröm att få tag på, för det är ju specialammo nästan. Må vara NATO-standard nu, men... Yeah. Så används inte så mycket, tyvärr. Men det blev NATO-standard ammunition för inte många år sedan. Du kan räkna de åren på en hand. Mm. Jag tror det var 2019 det blev NATO-standard eller någonting. Så 4 år sedan. Är det någon av er som har koll vad den här gröna ribbonen står för som snubben sitter här med? Eller är han bara en irländare? Vart är det då? Vem är det? I briefing roomet. Den där gröna ribbonen, varför? Han är inte rödhårig, kan inte vara irländare. Mm. Nej, men... Den svarta är väl för prostatacancer, va? Och så har vi ju rosa bandet. Jag tänkte, vad fan, det är ju grönt. Okej, då har vi alltså Elephant Tennis. Ja, jag har shotgunen, så det är lugnt. Oh, nice, jag ska låsa sig. Jag hatar verkligen den här kartan. Eller kartan hatar jag inte, jag hatar bara att de har lagt till en massa bomber i vad som i övrigt är faktiskt en helt hyfsad karta. Jag har aldrig kört den här kartan faktiskt. Den fanns inte sist jag spelade. Oj, då har inte du kört sen 1.0 alltså? Nej. Alltså Commander Mode är rätt skoj. Det är bara det att Commander Mode är också att man behöver hantera vad den bullshit det här spelet kan kasta på dig. För i Commander Mode så kan inte du spela om uppdrag. Du får acceptera dina misslyckanden. Vilket vore kul om spelet fungerade som det skulle. Men jag har kört till 50 uppdrag eller någonting i Commander Mode, men ingen mer än så. Men som sagt, jag har för avsikt att nästa singleplay genomspelning av det här ska vara i Iron Man. Jag ska acceptera alla mina förluster. Jag ska köra med gammal gear. Och i princip inte byta gear mellan mina operatörer, utan det är liksom hagelgevär och gamla MP5-or och inte så mycket mer alltså. Kanske en av mina snubbar får ha en liksom en av mina snubbar kanske får ha en M4 för military surplus.
Broke the budget for this one. Cherish it. Ah, det brukar finnas någonstans runt 3 active shooters och 2 bomber. Jag är död. Good job. I have been promoted. Jag tror inte jag fick om det faktiskt. I ground to talk. Officer down, we need TAMs. Talk to element. Affirmative entry team. Ja, ni kommer i alla fall ha lite mindre problem att försöka hitta alla bomberna på den här kartan i alla fall. Därför att det är bara 2 av dem och är det man fler som letar så. Jag hör någonting. Ja. Där. Där. Det är som bomb. Ja, det är som min. Ja, står du och petar på det så. Ja, lektionhallen är clear. Vi är vid kafeterian. Jag har en fråga. Yes. På T2s skärm, varför är min feed bakom hans kamera? Därför jag har en annan hjälm och de har inte brytt sig om ändra sådana grejer. Vilket är fånigt, men vad fan. För det ser rätt ut på Bones hjälm. Där ser det helt rätt ut. Det är väl för att han har kameran på höger sida istället. Går höger. Han civil. Hallå? Civil. Säker civil. Knock knock. Keep your hands civil. Om jag kan få. Great work, Gettry team. Keep it up. Ja, jag tror att en civil vart dödad. Jag kommer upp på våning 2. Ja, vi går ner här. Vi är biblioteket. Det som är lite bittert med active shooter nivåerna det är ju att det finns en möjlighet att folk du kuffat blir skjutna av en active shooter som går förbi. Ja, en i biblioteket nere. Jag hittar shooter. Vi är en 3 nu. En död ser vi i biblioteket och säkrar den om. Ja, där med det. No fucking negotiating with your ass. Säkra vapen. Säkra hagelgivär fungerar realistiskt i det här spelet, vilket är alldeles för bra egentligen. Ja, är vi andra bomben? Kom till mötet. Okej, jag har 2 civila här då. Jag fick en. Ja, det var alla bad guys. Turn around, yes. Don't get up. Ja, jag dödsar med det. Titta, inte bara har jag fått överlevande runda. Jag har inte tagit träff. Civilian standing by for trailers. Jag har inte tagit igen. Säger att du inte tar träffet? Jag har inte tagit en träff. High ground to talk. We have a civilian in our custody. Han ser vi här. Talk reporting. Jag tror de andra är uppdragen. Keep it up. Jag tror de andra är uppdragen. Don't worry about me, I'll be fine. Just hit the car. Don't do it. Talk reporting. Bara se vad vi ska. Knock knock. Tax collector. Han delar vi upp oss. Vill ni höra någonting riktigt jävla kusligt av att jobba i skola och få pågående dödligt våldträning varje år? Talk to element. Oj. Medical assistance is standing by. Vill ni höra någonting kusligt gällande det? Ja. Mm-hmm. Vi har inget som helst elevansvar i den situationen. Nej. Trevligt. Nej, men vad alltså, jag förstår exakt varför. Men det är lite kusligt att liksom tänka på att ja, vi har i princip carte blanche att bara sticka. Stay down and turn around. Och som sagt, jag förstår varför. Liksom, det är inte lärare och skolpersonal är inte en, liksom, det är inte en stridande tjänst. Vi förväntas inte dö på vår post, men... Jag har sett hur mina elever agerar under liksom en oavancerad brandövning och herregud. Jag svär, 10% av de där jävla eleverna kommer att ta sina kameror och försöka hitta skytten. Jaha. Ja, vad sista? Bra jobbat. Shuri, jag börjar med Milquest. Vet du vad det är? Nej, inte hört talas om.
det är någonting, det är någon svensk som har startat någon sån här alltså för att alltså träna kroppen. Ah. Ihop med, ja, då har de olika nivåer och sen de som arrangerar milsim, de kan använda de här nivåerna för att beskriva vilken nivå det är på, alltså rent fysiskt, vilken nivå det är på milsim. Jag förstår det. Pass. Fucking pass. Ja, jag måste komma lite i shape alltså. Jag borde egentligen också det, men jag bestämde mig för länge sedan att om jag nu har tröstätande och socker som det som håller mig någorlunda stabil i tillvaron, då får fettman faktiskt vara ett pris jag betalar för det. Amen. Det jag försökte byta till Cola Zero ungefär samtidigt som jag hade lönediskussionerna som resulterade i att min arbetsgivare gjorde helt jävla galna saker. Så... Okay. Jag är liksom bara, nej, jag tror faktiskt att när det kommer till prioriteringar så tänker jag nog mer på att det får vara så. Nej, men. Jag är ändå rätt nöjd med hur jag ser ut. Eller nöjd och nöjd. Jag hatar inte mig själv längre för det. Nej, men jag har lärt mig leva med det. Jag har jag vill få lite muskler, men jag har inte råd med ett gym och jag vet inte riktigt hur man tränar sig annars. Men kör, jag kan dela med mig till dig. Tätt. Nej tack. Alltså, nej tack. Jag har inget intresse av träning på det sättet. Ska jag gå ner i vikt ska det göras med en korrekt diet. Sen kanske jag får för mig träning, men here's the thing. Jag tycker träning är tråkigt. Jag ser ja, jo, det jag tycker ser jag också är tråkigt. Jag med att ägna mig åt en sån en aktivitet som jag bara tycker är mentalt dödande. Det finns jag har ingenting att hämta i träning. Jag har redan försökt flera gånger och det enda som händer är att jag blir svettig och visst, det är kul att bli svettig och trött. Men då gör jag hellre det via någon sport eller någonting sånt istället. Till exempel skulle jag bli vänta, misstänkt. Gringo, you should have given up. Affirmative entry team. Det är vi som är gringos, inte han. Don't give a shit. Jag går till huset. Nej, men som sagt, jag har ingenting att hämta där. Om jag ska syssla med träning, då ska det vara liksom träning med ett syfte. Då ska det vara Ipsic. Det ska vara liksom airsoft. Kan vi inte köra nu? Kan vi inte börja med airsoft milsim nu? Jag trodde du visste att jag redan har sysslat jävligt mycket med airsoft, men att jag fasat ut det för skytte. Ja, jag kör airsoft, det vet jag. Men jag tänkte mer att köra med milsim aktivt. Jag är jävligt sugen på det, men jag skulle vilja ha någon mer med att köra. Vi behöver crowdfunda när... Är det någonting jag ska plocka med dig på, Bones? Om någonting du ska vara med på den här... alla civila räddade. Om det är någonting du ska hänga på under nästa år, då är det nästa Rosers Weiss. Fy fan vad Rosers Weiss är kul. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, jag har sett alltså, tjuv och polis live. Där poliserna i princip inte får gripa utan probable cause. Vilket gör att poliserna kan ibland vara lite elaka på den punkten. Stinger kommer! Jag tror att vi måste få fokusera lite igen. Det är jävligt roligt att snacka med er. Det är bara det att det är detrimental till hur bra det går i resten av spelet. Nej, ärligt talat, vi får hyggliga resultat, men på fucking speedrun-tider. Jag vet, det är helt jävla galet. T2. Jag hör någon rakt fram. Tett. Är hon säkrad, gamla Bettan? Nej. Det var det jag trodde, du går först. I tunnlarna kan det finnas en, jag tycker jag hörde röster. Jag följer dig, Bones. Ja. I det. Någon är bit högre, rakt fram i korridoren. Ja. Alltså det är space som är low ready. Kul. Yep. Friendly. Han försökte kniva. Friendlies.
Eld för. Vem var det jag höll på att skjuta? Highlife. Jag tyckte jag kände något skaka till. Jag tror jag kan ha höll på att mörda Ghosts. Svar ja, det var precis det du höll på med. Stinger kommer. Jag är bakom dig. Yeah. Fan vad jag gillar att man kan bara liksom bara lobba över. Över sådär. Här går det bra. Jag kollar vänster, där. Ja. Yeah. Yeah. Han har vapen. Aj, aj. Stinger kommer. Oops, fuck, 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 fuck. Nu går det åt helvete. We got an officer down. Ja, det vet ni inte. Jag säkrar. Ja. Om det är någonting jag är lite förvånad över så är att radiokommunikationerna fungerar på det där stället. Är med dig, Ghost? Ja. Jag täcker höger. Med någon dörr. Går upp riktigt. These people are dead. Ja, jag säkrar den här dörren. Jag håller dubbeldörr så länge. En nere. Jag har bekämpat en. Det var han som dödade Shooter. Hey, alla bad guys! Fick ni alla bad guys? Ja, vi har mördat alla. Har ni sett Vendegon här borta? Ja, jävla murder hobos. Also, Vendigo frågan som... En Vendigo? Vart då? Vem ska titta? Jag flashar. It's evil. We can't kill it with conventional weaponry. If it bleeds, we can kill it. It doesn't bleed, it's a goddamn rock! Jag tror ett vapen blir svårt att hitta, för han sköt på mig, men han hade inget vapen i handen. Ja, ah, han drog The Guardsmans taktiken mot Orcs. Han formade sina händer och säger PANG! Exakt. Den här shotgun här nu. Nej, automatiska bil. Det tycker jag är så jävla rolig historia med 40 kors på Guardsmen. De var slut på ammunition med ett år, så kom så bara BANG! Och så dog en ork. Och sen började alla andra Guardsmen bara, okej, okay, fuck it, vi kör på det. Och så bara bang, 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 och så dog alla orks. Det är så, alltså det är så himla roligt varje gång man får höra hur orkerna har ju ett psykiskt fält som gör att det de tror är sant, det händer. Ja, alltså de kan ju vädra ett rymdskepp om de tycker det är lite kvavt i vakuumet av rymden. Ja, och då blir det mindre kvavt. Det är liksom, det är det som händer. Ja. De kan ta en plåtburk, tejpa fast två sladdar och helt plötsligt kommer radio. Och dessutom, säger de vroom vroom eller målar liksom ränder på sina stridsvagnar, då får de dem att gå fortare. The red ones go faster and the yellow ones float the best. Och det är därför det är så roligt varje gång det här psykiska fältet används mot orkerna. Därför att orkerna hör bara pang, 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 åh helvete, nu dog jag. Jag är träffad. Och då händer det. Det mest tror jag alla andra får det hårdare. Det mest läskiga du kan göra det är att du går in i ett rum du vet att det finns orker och det är lila i rummet. Nej. Varför är det med lila? Have you ever seen a purple ork? No. Nej. Exakt. Man gör aldrig det. Man kan inte... The purple ones have the sneaky ones. Ja, sneaky. Annars är Deathcore of Krieg en ständig källa till inspirerande berättelser. There is only war! Men det finns två saker som jag följer inte 40K i någon större utsträckning, men det finns två saker som jag tycker är fantastiskt underhållande. För det första, okej, vi har en tyrannidflotta på väg till jorden. Vad gör vi? Exterminatus. Nej, ännu värre. Vi har liksom den där mängden orker vi ändå vill bli av med. Vi låter dem slåss mot varandra.
Nej, ser det är vad man inte ska göra. Jag vet. Men det var liksom, det var så desperata tjej, så desperata imperiumet var vid den tidpunkten. Men ännu roligare. Imperiumet inser, okej, tyrannider kommer från alla håll utom ett. Vi kanske borde skicka ut någon som liksom kan rapportera in varför, om det kommer tyrannider från det här hållet också. Åker dit. Möts av Necron som bara, vi är de 100 tysta kungarna. Vi håller linjen. Liksom bara, håller linjen mot vad? Bara liksom, de från utsidan. Okej, beskriver liksom tyrannider. Är det här de från utsidan? Ja. Behöver ni hjälp? Nej, vi håller. Och liksom bara, okej, herr Necron, vi tänker inte ifrågasätta ditt ord. Vill ni ha hjälp? Nej, vi håller. Okej, bra, vi sticker tillbaka. Jag vill fan börja spela 40k, men det är dyrt. Ja. Det är riktigt farliga. Tidigare i veckan, jag upptäckte ju att det finns en fysisk Warhammer-dedikerad butik i Göteborg som jag har gått förbi 3 miljoner gånger. Skicka det till min tyska polare och han säger, jag bokar en flygbiljett. Är det Games Workshop eller? Nej, det står bara Warhammer. Ja, men det är Games Workshop, alltså Games Workshops egna butik. Finns en i Göteborg, en i Stockholm. Ja, men då är det den, Games Workshop. Om det är någonting jag skulle vilja testa, så är det faktiskt Dungeons and Dragons. Det är bara det att jag har bara inte tålamodet till det. Jag köpte det faktiskt. Jag ska försöka börja spela med mina syrror. Fast är det drakar och demoner eller Dungeons and Dragons? För jag köpte bägge, både drakar och demoner och Dungeons. Drakar och demoner är en helt annan värld. Det ja, det vet jag. För jag körde drakar och demoner som liten. Köpte först. Okej. Dörr låst. Ger det. Han gasar inte. Kolla, han får dra in kommer. Utan tänd. Ingen, kan inte dra in det med tänderna på honom. Nej, hans huvud har blivit raderat. Okej, den här zoomen överlevde flera skott från jag tänker dörren. En T-90. Det var en flash. Jag fick inte se att det fanns. Är det fällor eller? Ja, men den här gången hade jag tur att det var en flash. Det här pianot är intressant också, för det spelar av sig själv. Fast självspelande pianon är relativt vanliga i såna här setting. Gas! Jag har sett på flera stycken. De är döda. Flyg höger. Klart här. Kolla badrum. Jag är med tätt. The Holy Bible. Nej. Civila. Jag vill fan bara gå in som att vi är fucking max tack och mördar alla. Det är för att vi gör det tätt. Vi har blivit max tack. Tacka. Jag går ner en våning. Oj, här finns det jävligt öppet område. Jag ser inget skytte i det öppna området riktigt ännu, men det kommer säkert. Genom dubbeldörren, stängt till vänster. Dubbeldörren höger öppen. Ja. Jag ringer bara. Vad händer? Bakom oss. Jag hanterade misstänkta. Borde nerifrån. Jaha. Då kan de kanske tycka om. Nu är ju shooter där nere. Nu ska vi inte kasta flashes då. Jaha, det är lugnt. Taskigt. Jag stänger två kommer. Fan, kommer ner alltså. Laddar om. Stinger ut genom fönstret. Det ska finnas en trappa någonstans. Fråga mig inte vart fan den är.
Ja. Fan, vilka jävla strider det är. Alltså, de här jävlarna är benhårda. De vill aldrig ge upp. Men det hör också lite till temat. Ja, det är ju en rogue sikt. Svänger höger. Jag är för övrigt bara sådär lagom död just nu. Inte död på riktigt, men det är nog inte länge. Jag har två civila här. Tre civila. If you don't drop your gun, I will blow your head off. Säkra lite vapen. Dinger kommer. Ja, tack. Du hade säkrat honom. Dog han? Nej, men du fick mig att må lite illa. Nu ser vi. Ah, det finns ett vapen här vi kanske ska säkra. Har vi någon special objectives på det här? Nej, vi eller nej. Man har ju, alltså det finns den här konstiga stacken om man, ja, vi måste hitta sonen, så alltså, hittar man aldrig sonen typ. Jag är kvar på vad ni håller på. Leta igenom rum. Här ser vi. Jag är på nedervåningen. Den här killen har fullständigt förlorat huvudet. Jag tror du kan skylla oss på den. Hagelgeväret. Ha en på mig. Han ger sig. Got him. High ground to talk. Vi kommer ner till det. Talk to entry team. Copy entry team. Notifying trailers. Det är ingen av er som kör Tarkov någonting, va? Ja, jag har gjort det, men jag har inte kört på ett bra tag nu. Är det samma här? Jag fastnade aldrig för det. Det var ju wipe igår, va? Föregår. Alltså, det är sånt som får mig att inte tycka om Tarkov. Därför att jag är en sån där person som vill kunna gå in i ett spel. Jag vill kunna använda mig av saker jag låst upp. Jag vill kunna liksom... Wow, här! Han är utanför dörren här! Jag vill liksom ha kvar mina saker, jag vill inte förlora. Ja, jag är exakt likadan, jag vill inte bli av med saker. Och eftersom det inte finns ett sätt i Tarkov att behålla sina saker per default, så spelar jag inte Tarkov. Annars hade det varit så att man alltid kan börja med liksom samma kit varje gång. Bättre score än person bäst. Då får du börja spela arena. Där behåller du grejerna. Fast arena har väl inte samma vapen nörderi som Tarkov? Jo. Det är ju samma. Det är samma spel fast de har gjort arena mode. Vi får se. Jag har Tarkov, så då får jag väl kolla upp det, men jag körde ungefär bara Scavruns hela tiden. Jag menar, så att köra som Scavruns, det hade sitt värde eftersom det var ändå rätt roligt att liksom vara anonym offer som gjorde det jävligt segt för alla hela tiden, men ja. Alltså, men man får ju det är ju Gear Fearen. Det hade jag, alltså det hade man ju i början också, eller ganska länge, men sen till slut så fuck it. Får man slut på grejer får man ju köra en Scavrun eller bara springa in med pistol och bara... Alltså sånt jag inte tycker om, därför att jag tänkte liksom, ibland så vill jag liksom bara köra. Okej, men nu vill jag köra. Ja, fuck it. Nästa jävla karta. Ja, vänta, jag ska ha en lampa på buss. Shoot everything that moves. Mer eller mindre alltså. Jag tycker om att vi har i princip spelat igenom större delen av banorna på i det här spelet på 2 timmar. Vi är ju fucking vi är ju max tack. Det vore väldigt väldigt kul om vi nu tänker inte jag säga det bara för att, men vi får se hur långt vi kommer innan vi börjar ledsna.
Men det vore verkligen kul om vi har liksom en 3 timmar lång video med 37 div klarar hela Ready or Not. Fucking do it. Vi får se hur det går, men... För i sådana fall kommer jag skicka länken till polisen när jag hänger med, bara för att reda ut dem. Och andra sidan, jag tror att de spelar det här spelet på exakt samma sätt. Gå in, skjut allt som rör på sig. Skit, jord. Säkra höger. Vänster. Clear. Vad fan är det som pep? Det är inte en bomb, det är en bankomat. Nej. Det är bara för att man ska få... Ja. Just det, det finns bomber också, men de är typ ingen fara. Jo, de är fara. Jag är med dig, kör du. Smäller de efter en viss tid, eller? Om du inte är säker på dem så kommer de dra i snöret och det gör jäkligt ont om du är för nära. Fast det är ju civilpersoner som de har satt bombvästar på. Inte den jag stötte på. Okej. Okay. Det här var lika makabert som skolan. Det ligger ju kroppar överallt. Ja, den här banan och skolan är bland de värsta nivåerna rent visuellt. Alltså, till och med jag mår lite illa av den. Wow, fuck. Akta dörren, shooter, det gäller dig. Flytta på mig från dörren. Nej, men som sagt, och det värsta av allt är att den här nivån är ju baserad på Bataclan. Så den har ett... Ja, så jag kan säga så här. Jag är inte en person som blir creeped out av spel. Men den här jävla nivån tycker jag är jävla... Backa! Jag backar, jag är död också. De överlever bara min hage. Stinger kommer! Jag är död. Mitt hagel gjorde ingenting. Fan, det är som skjuter. Bakom dig, jag fick honom. Jag är död. Shooter, du dödade Bones också. Typiskt. Jag fick någonting i huvudet när jag samlade honom. Nej, men som sagt, jag får ändå tycka så här. Jag förstår varför Void Interactive har valt den här nivån. Men det känns också som att om man tar resten av spelet i beaktande, att de är lite tondöva och försöker liksom få hela grejen att vara, åh, titta vad polisen är heroiska som slåss mot beväpnade pedofilgäng och allting sånt där. Liksom, det hade inte skadat om de hade lagt till lite mer rutinärenden, ärligt talat. Mer jädra när macken håller på att bli rånad. Jo, men precis. Macken håller på att bli rånad. Det är en jävel. En påstinnad jävel som riskerar att skjuta alla. Liksom, less is more. Samma sak med streamernivån. Streamernivån borde vara en enda jävel. Och en trigger. Antingen så är det en swatting eller så är det inte en swatting. Ja, det blir för mycket alltså, skjutande när det ska vara en polis. Polisgrej. Jo, men precis. Poängen med en polisgrej är inte att gå in som Fallujah, vilket vi gör. Poängen är att liksom gå in och faktiskt applicera verktyg. Men så som saker ser ut här så har vi liksom inget incitament att gå in och göra det här på ett vettigt sätt. Yes, allt klart. Toaletten är klara. Hade jag vetat att två personer skulle dö så hade jag inte tagit tag i värdet. Ingen del. Tycker jag hörde röster ovanför trappen till höger. Jag tycker om att både jag och Highlife har hagel i värde liksom. Stinger kommer höger. Stinger kommer vänster. Har du höger? Jaha, klar. Klart höger. Jag kommer dessvärre inte längre den här vändan. Jag kommer efter dig Highlife.
Det finns en där inne på vänster sida. Vänster. Ja. Stinger kommer jag vänster. Jag lägger gas in också. Stinger kommer vänster. Jag går vänster. Jag håller rygg. Två skytten nedkämpade. Ja, det finns en till. Han är bakom oss. Mördar alla. Fury sköt alla i pungen också. I det här fallet så tror jag att folk ursäktar mig för det. Men det är lite war crimes över att skjuta folk i pungen. Nej, alltså de har knappt med. Ja, var inte död. Det kan man ändra på. Ja, det ska vara riktigt jävla rasistiska. De var inte människor till början. Snälla, var inte så rasistisk. Men fine, de har armar och ben, men de försöker ju skjuta ihjäl folk. Så då får de väl tillbaks lite sånt. Ja, henne. Han blöder. It's not human to kill people, yeah. Apropå skjuta folk i pungen, jag såg en jävla äckligt på telegram. När ryssarna hade tillfångatagit en ukrainare som skar av en pungen. Jag tittar inte på sånt. Nej, för fan. Man ska inte titta på sånt. Nej, det var inte meningen. Ryssarna, så här är det, ryssarna vill att du ska titta på sånt. Det är därför de spelar in det. Ja. De vill att folk ska tänka liksom att de vill att folk ska tänka att stackars ukrainarna har ingen chans mot de brutala ryssarna. Liksom det är terrortaktik. Jag bara hatar Ryssland mer efter det. Ja. Ja, alltså jag anser också att vi inte ska visa någon som helst jävla förståelse eller nåd mot Ryssland. Men jag tänker inte titta på deras terrorpropaganda. Nej, men det där var ju, det var en ukrainsk grupp som la upp det där. Återigen, det är fortfarande terrorpropaganda oavsett vem det är som har lagt upp. För de vet mycket väl att det kommer användas på det viset. Ja. Man spelar nej, inte det var inte riktigt meningen att se skiten heller, men det dök upp i flödet. Det är så civil kvar tydligen, men alla bad guys är döda. You cleaned the house. Yes, alla bad guys är döda, så då är det bara att försöka hitta de civila vi missat. Try not to kill those. Nu ska jag vara vuxen nog i det här party stället. Ska du gå ner till vuxenavdelningen, sa du? Nej, vi stänger av musiken. Nu är jag... Ja, just det. Jag glömde bort att man kan göra det. Jag sköt lite av spriten. Jag sköt lite av spriten också. You kids drinking yourselves to death. You have a life to look forward to. Ja, kanske inte efter det här då. Här var det gruppkram. Ja. Jag har en civil. Lite folk här. Jag vet. Vänta, jag ska se. Ni kan ju plocka upp alla vapen också. Nej, det kan vi inte. Jo. Jag hörde en civil person. Det bara det att jag vet inte fan vart hon tog vägen bara. Du boxar egentligen är ganska bra för... Säger man åt dem search and secure, då går de fan mot allting. Nej, jag har upptäckt att de inte gör det. I mitt fall så står de bara still och bara fryser. För mig ibland går de rakt mot ett objektiv. Liksom. Även om jag känner till att det finns eller inte. Dörr. Jag har lärt mig den gamla läxan av att man ser till att dörrar man har varit genom, de öppnar man. Och låter dem vara öppna så ser man vart man har varit. Police, hands up! Put your hands up now! LSPD, don't move! They're buckled up and good to go. Jag har hittat den sidoperson som vi missade. Yes! They killed most of my guys. We didn't stand a fucking chance. Civilian is secure. It's me and boys. Good luck. Yep. Jag tror det finns en till. Trailers incoming. Proceed with caution.
security som lever. Två levande. Ja just det, i början finns det lite security-grejer om vi tog det. Ja, jag vill minnas att vi kollade igenom dem dock. Men har du kollat igenom badkaret? Ja. För nere i badkaret så var det ju, hade vi ju en massa förluster. Jag är på väg ner dit nu. Ja, då tar jag de första rummen i. För badkaren är ett sånt där ställe där man lätt missar någon. Därför att det blir så jävla mycket eldstrid av hela skiten. Där är du. Och där har vi en sån här snubbe med en civil som hade suicide vest. Tar du hand om honom då, så fortsätter jag. Ja, han var redan securad. Okej. Okej, damtoaletten. Are dead people. Öppna dörren. LSPD, get down! Yes, hittat civilperson 2. Civilian, ready to go? Yes, hanterat. Top reporting. Det är bara vapen jag glömt. Ja, personal best här är bravo. Men å andra sidan, vi arresterade ju aldrig huvudmisstänkte så. Men vi missade inga vapen. Nej. Tänk. Ska se vilken nästa karta är innan jag bestämmer mig för vad för buss jag ska ha. Alltså hagelgevären är ett krigsbrott i sig självt. Okej, det här är ju lite kul. Buy cheap, buy twice är nästa karta. En karta jag inte ens har klarat i min nuvarande singleplay-kampanj. Det är säkert där jag är i den. Den gick ganska bra för mig och Ghost tills att jag fick min typiska tur och en kott med en G3 lyckades sätta ett skott i mitt nylle point blank. Ja, det var en hel del missions jag har kört som jag har fått dragit lite solo. Ja, jag brukar vara the bullet magnet. Så jag tar lite fler magasin. Who's doing shoots? Sen så ska jag byta min secondary också inse. Jag ska ta en battering ram. Eller nej, jag ska inte ta en battering ram, jag ska ta någonting bättre. Jag tar en sköld med mig. Eftersom jag inte kastar lika jävla många granater som jag gör just nu, så... Kan personen som väntar på att vara ready, kan du bara trycka ja? Om Tett också ska ta shield så tar jag battering ram. Officer Roberts, report to staff services. Officer Roberts, report to staff services. Nog enda sättet för mig att hålla mig vid liv. Det är någon som inte har tryckt på ready ännu. Ja, jag hade gjort det. Burns. Ah, det var jag. Men vad fan? Jag trodde att jag var automatiskt ready när i och med att jag
Reporting. Entry team. Negotiations have fallen apart. Så, då kör vi min full auto MP7. Brrts. Typ. Dessutom hipfire. Men nu vet jag. Ja. MP7 är cool. Ja, MP7 är riktigt nice. Jag var inne på att skaffa en sån airsoft-puff vid tillfället, men det var på en tid och hade ännu mindre pengar än jag har nu. Nu är russ på vänster sida. Jag kollar. Ja, en Siva här. Misstänkt hanterad. Han verkar vara någon gimp av ett slag. Här är den roliga grejen. Jag sa det att min tyska polare började leta efter flygbiljett eftersom det finns en workshop-butik här. Två fiender. Jag slår in en joke. Jag ska leta efter flygbiljett i morgon. Alltså om man bor i Tyskland, jag går förbi. Tåget vara bättre. Believe me, vi har dragit tåget, han och jag. It did not work. Okej. Okay. Misstänkt hanterad. Du ser, när han var här 2019 så byggde jag en dator för honom. Han tog sedan tåget från Sverige till Tyskland med en dator på en sån här spritkärra. Blev datorn stulen? Nej, vilket han är förvånad över. Lägger in en flash. Ja. Okay. Trappen vänster. Jag tror inte att jag fick honom. Misstänkt honom. Höger. Aj. Dubbeldörr. Jag fick honom. Stinger kommer. Granas kommer igenom dörren. Sätt du själv där uppe nu. Jag kommer. Okej, okay, alla går uppåt då. Så understödjer vi tätt. Jag är sist. Shooting him in the dick and it's working. Misstänkt hanterad. Hur ser jag ut på kulor? Alltså det är lite roligt hur vår taktik har ändrats från att okej, vi kanske i början här så kan vi vara lite lol stormtrooper. Och sen så är det liksom bara oj, taktiken fungerar, vi kör på det. Ah, fan, han är död. Hey, as long as it works. Det vill säkert. Så länge det funkar. Jag öppnar åt dig. Du får ju fan inte lov att komma förbi. Kan vi klara den här i det här huset? Fan vet. Men du är inte med där nere? Ja, det kom så långt och lite mer säkert på nedervåningen tror jag. Ja, sen har vi här inne. Lite pengar bara. Ska jag ta en hög så tar du nästa hög då. Och sen så rapporterar vi in det. Vi hade varit fett korrupta som poliser. Alltså. Jag trodde jag hade varit. Hade jag fett varit korrupt så hade mitt nuvarande jobb inte varit så där jättedåligt för mig. Oj fan! Det där var ingen bra. Nej. Nej. Kommer. Jag har tagit hand om två dudes här inne med taxibilen. Sidorummet är säkrat. Jag har fattat. Han grinar fortfarande. That means he's alive. Bevisar inte att... Jag vet inte här man ska hitta koks i bildörrarna också. Koks i lasten. Dörr klockan 12. Däcka kommer. Knock knock boys. Hej. Han sköt igenom mig själv. Men han lever fortfarande också. Genom att du sköt förbi honom. Det gör jag inte riktigt. Jag tänker. En till. Och där har du din G3.
Pistol och C-klick. Han är nere. Bakom, bakom det. Klicka den. Jag satte han i skallen. Han går inte upp efter det. Yes, jag hanterar. This is Talk. Copy. Clean house. We'll take them out. En ute, nere. Jag är på dig, Ghost. Bra jobbat. Jag säkrar. Vänster, jag hör röster. Vapen nära, vänster. Singer går långt. Move forward, boys. Jag bekämpar. Slut på Stingers. Get behind me, boys. Vilket jag tror att ni är jättetacksamma över om jag får vara sådan. Jag kommer nog byta tillbaka till gas efter det här. Dörr. Knock, knock. Här har vi varit. Både Order to Chaos och civila finns kvar. Japp. Allt annat är slutfört dock. Sitter bara och rensar ut och finns en utgång här borta. Har vi varit här? Ja, det var därifrån vi kom in. Här finns en dörr. Jag är på dig. Har du röster? Misstänkt. Det var alla bad dudes. Talk to entry team. Roger entry team. Här, civil. Det satt den där i hörnet. Let me go. Yes, I didn't do anything. Civil, you're good to go. Top reporting. We're done here. Roger that. Trailer's incoming. Proceed with caution. Jag är inte helt säker på att jag litar på här det. Här har vi en G36. Va? Vadå G36? Det såg ut som en G3. Ja, men det, jag fick också en sån där G3 som sen står G36. Jättekonstigt. Vi klarar, boys. Ja, men då så. Plocka upp vapnen från början då. Det jag brukar försöka göra, men ni alla mördar alla och bara går iväg. Ja. Det var suspect som vi inte hade secured. Och hans vapen. Väl någon som saknar en arm eller till? Eller ett ben? You're an arms dealer. Right. Jag ska gå och byta ut lite saker. Ha, jag fick unlocks tack vare det där. Det var lite roligt, det väntade jag mig inte. Jag trodde bara man kunde låsa upp kosmetika i singleplayer, men tydligen inte. Nej, 80% av allting jag har låst upp har jag gjort genom att spela med Ghost. Det roliga är att unlocksen står bara för den som är hosten. Men alla andra låser upp det också. Ja, när man går in i singleplay så får man pop-upen och då blir det en jävlans lista. Just det, jag skulle byta ut mina granater också. Så att ni inte blir ledsna i ögat av att... De här taktiska skonen tyckte jag var intressanta. Jag tar någon där. De översta här. Allt om maritime. It's the kinky boots. It's the kinky boots. Jag vill inte veta. Känner du inte till den roliga sången? Okej, så Carriers of the Vine. Dags att dö, grabbar. Den här försökte jag och göra i S-rank. Vi kom fram till att det går inte. Jag är inte säker på... Jag tror att det här är en av de kartor som jag aldrig någonsin har klarat. Aldrig någonsin. Vi bestämde oss för att gå Lethal Force och det gick lite bättre. Det fanns ingen poäng att försöka ta den non-lethal bara oss två, för vi kom fram till att om vi inte dog så fick vi slut på ammunition att gå non-lethal. För det är så jävla många.
länge sedan. Det är nog jag som inte är så. Dubbelklickat visst. Om vi inte dog, då, eller knockade någon helt och hållet, då fick vi slut på ammo, bara rent av. Dags att få slut på ammo då, mina då herrar. Då vi liksom in, båda sitter med peppergun, 4 mag till dem. Och lite sensible här, vi fick slut på ammo. Helt sjukt. Så... My plan. I'm gonna take some heads. Talk to entry team. Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission. Det roliga, hela det stället är typ en kult till Venus eller någonting. Varför just det till lite Venus? Lite vettiga religioner. Bra med romarna. Kom tillbaka med det. Gotta do this for safety. Jag öppnar. Vi... Ah, sorry. Gas kommer. Aha. Misstänkt, nedskjuten. Gas kommer, vardagsrummet. Skytten nedkämpat. En kult med kvinnor och AR-15. Ja. Check. You're crazy. This bitch is crazy. Jag behövde döda även nere till mig. High ground attack. Var vapen? Så vi kommer ju kundera det här över kortet. Vi tog med Ghost jag körde. Vi tog 40 minuter på oss med det här. Vi kommer nog klara det till 7. Han som erkänner. Okej, det verkar som att de tänker skjuta lite sexbrottslingar. Kan vi låta dem göra det först innan vi griper dem? Captain ready. Jag hör någon utanför. This is talk. Roger that. Vi har en gripen i bigården. Intressant kult alltså. Kom ihåg när ni går ut. Balkong. Alltså, den här kartan har de bastant gjort om sen Early Access. Ingen på balkongen just nu. Den här har jag aldrig kört, den här kartan. Inte jag heller. Inte i den här iterationen i alla fall. Och det konstiga är att den hittills... Fanns inte ens när jag körde sist på Air Lexus. Den fanns, den var bara i ett helt annat skick. Ah, snol! Vad fan då, snol! Ah, what? Snol, snigel. Ah. Hör rakt fram. Bitch! Det låter som att ditt nya smeknamn borde vara björnen. Va? Du hittade snigel. Ja. Nej. Åh, snigel vill döda mig. Snigel vill döda mig. Talk. Det där blev nog lite excessive force, misstänker jag. Jag hör någonting. Vänster. Hör vänster. Där framme. Gas kommer in. Gas kommer in. En där inne. Oj. Hon hostar. Jag öppnar. Jag har en sköld nu. Nej, vad händer nu då? Jag vill inte göra det. Bra jobbat. En som erkänner. Secure. Relieve a few more lives. Vapen hanterat. Jag dog. Vänster om in. Va? Du är hämnad. Du hittar igen. Och du skjuter en till mig klockan 12:09. Hanterar hot. Var det han som dödade? Osta var det den som dödade? Tätt.
Jag fick Tets död murders, vid det inte finns flera av dem. Du fick den jag tänkte på. Ah, balkongen. En är på balkongen på taket. Yes, ja. Ta hand om dem. Jag går igenom källan just nu. Ja, jag ska försöka hitta. Ghost är bara på dö. Jag ska hitta den riktiga vägen till balkong här. Jag hänger på dig. Jag lägger in. Aj! Lägger in ingenting, något. Jag tror. Ja, hon är nere. Är det någon i trappan? Jag tror att källan är klar, men jag vet inte om jag kollade hela källan. Vi har fortfarande Bring Order och Rescue All Civilians. Ja, vi har finns det en civila på det här jävla stället? Vi har en liten... Nej, jo, lite civila finns. Ja, jag går ner i källaren igen och tar en titt där och ser vad vi kan hitta. Ja, vi alla går med. Går höger. Går vänster. Det finns en uppgång här, har vi kollat här? Den går upp till glashusen, eller växthusen. Och där har vi varit. Yes. Kyrkan där bak kanske bör vara av intresse. Ja, kyrkan är nog kvar. Yes, jag går ner igen. LSPD, don't move! Police, hands up! Jag hör inget i alla fall när man ropar. Ska vi upp eller vad ska vi? Ja. Jag tror att vi måste gå upp igen. Jag tror att vi är klara här. Såvida vi inte vi alla tre har missat någonting här nere. Jag vet vart sista området är så jag kan sluta. Vad är det med korset eller? Jag är fortfarande fast i källaren ett litet tag till. Jag väntar på. Jag går upp. Du ska gå dit höger nu. Höger. Jag ser er. Ja. Jag är på er. Sorry. Ja, det har varit bra mutat ändå. Jag kör dessvärre push to talk så att muta går inte riktigt. Eller jag kör inte push to talk. Här kör inte jag heller. Här inne är ett område. Ja. Okej. Okay. Det tog mig och Ghostfather 20 minuter att hitta. No joke. Jag slut på gasgranater. Jag kastar flash. Jag har en gasgranat på. Gå in. Skjuta ner kämpat höger. Jag går vänster. Skjuta ner kämpat. Jag har civil här. Oh fan! Ovanför oss! Det var hagel där. Jag lägger en gas på ovanplan. Yes, jag går uppåt. Jag är säker. Jag hör där uppe. Vila är klara. Skytte nedkämpat. Mykt. Säkra vapen. Jag har säkrat henne. Vapen hanterat. Jag har säkrat här nere också. Bra jobbat. Jag tror ni bara har kvar att bäga evidence. Det tror jag också. Jag tror också att det blir nog inte auto-avslutat för att... People are dead. Att du dog. Då tror jag inte det auto-avslutas heller. Men jag tog... Jag tog Tets. Vi missade att arrestera Eve Nader oavsett. Så det spelar det var henne jag blastade bort tyvärr. Jag tror att vi... Ja, vi fick allting. Då har vi två uppdrag kvar då, om jag har räknat rätt. Visst slåss man på B, va? Ah, fucking sjukhuset. Vad jag hatade det uppdraget också. Ja, det körde jag i Early Access. Det var speciellt. Det var inte roligt. Det var en rejäl solorunda för mig också då när vi lirade. För typiska hände att, runda hörnet. Pang! Yep. Rätt i nyllet. Död. Ja. Tar vi bort revolvern och kör glocken. Så. Då kan vi faktiskt köra laser istället.
skulle ju vara fränt att gå in med night vision på de här riktiga nattbanorna bara. Det är det som är problemet. Det finns egentligen inte en riktig nattbana. Det mm, enda, det är liksom droghuset som kommer närmast. Ja. Och det är liksom... Det är inte... Att man inte kan klippa ström och sånt där, det tycker jag det borde finnas som... Det håller jag helt med om att det borde vara en grej. Men typ som sjukhus, det är ju klart man klipper strömmen till... Till något sånt. Till patienten. Ja, men ja. Så vad fan, det är... Ja. Blir skjutna eller de blir utan syre, ja, samma. Right boys! Let's do this, som Tets skulle säga. Let's go! Alright, bomber fucks are sound removed! Still to show you! Röst till höger också. Jag går till höger. Hanterar misstänkt. Täcker dörr. Någon tar hand om receptionistkatten, för jag tror han hade vapen. Ja, jag håller dubbel dörr upp länge. Kollar vänster. Skytten är kämpat. Jag tror inte vi kan skjuta honom tills han lyfter framåt. Yes, skytt hanterad. Receptionisten. Fixad. Okej, han hade inte vapen. Kolla sidodörr. Tack. Shurus ska ha, han har kidnappat någon. Nej, jag placerar bara honom så att han har en vän. Nej, jag vet vad du gör. Du kidnappar honom så att när du är i staten så behöver du inte betala så jävla mycket för läkarvård, för du har din egna läkare. Typ det också. Kanske vill ha en ny fru. Nej, det är... There was a demon, a woman. Är det, det är 2023 nu, man får inte göra såna där presumptions. Det är jävligt känsligt det där. Okej, jag erkänner fel. You love whoever you want. Mina herrar, jag vill påminna om värdegrundsboken och handbokgänder. Och att jag som befälhavare inte kommer tveka att låta er läsa boken. Jag kan inte ens tillåta om det är för bok, så... Så. Jag hittade en trappa, jag tycker inte om det. Så sköld upp! Jag är förvånad. Vi hittade ingen trappa. Jag är mer så här, varför stöter vi inte på någonting? Vad är det som vi missar? När får vi ett skott i bakhuvudet, liksom? Med tanke på att inte bara går jag först, men I'm the bullet sponge. Du ska gå först, du har skölden. Så jag vet inte hur många sekunder det kommer ta, men jag tror inte det kommer nå en minut. Se till att de... Okej, jag... petar på dörren. I must poke it. Okej, jag är redo att poka. Det var kanske inte riktigt vad jag tänkte att vi skulle poka, men okej. Vad tänkte du att du skulle poka med? Poke, den, andra dörren, inte annat verktyg. Alltså, vi måste ju säkra upp... Hålla vänster. Klär vänster. En dörr. Går höger. Klart höger. Ja, jag vet. Jag flankar. Ja, jag kommer i ring på dig. Jag hanterar. Ja, men det är skottet gick inom dörren och tog nästan ut mig. Har en bomb här. Okej, hanterar bomb. Ja, jag tänker. Jag kan inte se vart ni är någonstans, så har vi gått... Vi är till eran höger. Yes, eran höger. Vi ansluter. Jag tar en titt i angränsande rum. Bomb clearad. Snyggt. Bra jobbat. Toaletterna klara. Jag vill inte säga rena, men för det är de inte, men... Continue with your mission. De är väl ungefär så redan de kan vara under en massaker. Yes, klart. Mena... Nej, men det var under något tillfälle. Jag tror det var på drogkartan. Aj. Som jag kom på mig själv med att säga rent. Och sen så bara, nej, ingenting är rent. Jag går in och säger det. Ja. Jag säkrar honom. Clear. Vi kommer runt.
Talk to entry team. Copy that, entry team. Notifying trailers. Det här ser ut som det går till en helt annan del av sjukhuset. Nej men, det är det. Det var här man började förut innan de gjorde klart den här kartan. Det kommer bli ett helvete att säkra hela det här stället. Japp, yep, japp. Yep. Det kan komma folk här, alltså från där. Dit. Skjut den ner, kämpa. Bomb! What's up, bomb? Jag hanterar bomben. Jag sprider ut spökrör. Laddar dem. Har en civil här. Oh, de kommer här. Bort från bomben. Jag gasar in där. Jag behöver hantera blödning. Fan. Jag är jättedöd. Jag blöder lite. Så här ni har i alla fall folk som är kvar vid liv, så. Ja. Vi säkrar först innan vi tar bomben. Ja, bomben är klar. Ja, snyggt. Ja, vi säkrar först. Bomben är klar i alla fall, så på den punkten så har ni ingenting att oroa er för i alla fall. Jag är inte säker på ditt vapen. Han höll inte i något vapen, så du droppas det inte. Amen. Det beror på vad man håller. Jag säkrade ju Bones jädra detonator förut. Ja, det är klart. Yes. Jag hittade en C-bindning alla hade missat. Doctor, you have to let me go. Do you know what you're part of? Roger, entry team. Great work. Kan du ta med den andra trappan? Ja. Jag hörde en. Jaha, vi ska... Ja, just det här, ja. Okej. Jag kan lägga in en gasgranat till vänster. Jeez. Ja, kör vi. Ah, det var ju här jag fick min nille bortblåst förra gången. Vad som spelar roll är att du inte får nille bortblåst den här gången. Kan jag inte lova. För det var... Jag vände den här dörren och... Boom! Död! Jag börjar få jävligt ont om ammo. Vi är ändå nedkämpat. I have ID on me. Yes, that would be good when you are dead. I don't know what they want. Stop reporting. Entry team. Copy entry team. Standing by for trailers. Talk to entry team. Roger that. Trailers incoming. I ring på dig, Bones. Ja. Jag har en suspect här nere. Jag trodde det var två, men jag missade vid först till. I secure her. Snyggt. Vad händer, Ted? Okay, you have chosen death. Surra mig själv innan jag dör själv. Men he chose death. Lead the talk. Suspect is deceased. Talk reporting. Copy that, entry team. Need to talk. Notifying trailers. Aha, han lurade och var död. Ska jag blåsa en skalle av. Inga necessary force nu. Okej. Att sliden är bak brukar kunna indikera att vapnet är tomt. Åh fan. Brukar kunna indikera att det är tomt. Vad är det? Jag klärar sig. Omklädningsrum. Kommer till dig. Okay. Ghost. Ja, nu har vi rundat tillbaks där vi var för tidigare. Ja. Kolla. Sätt, gå tillbaka. Då går vi ner till Flora Vun.
Ja, vi har den. Inte den vägen. Mm. Höger här framme. Inte den vägen tar vi oss ner. Nej. Blockat. Mm-hmm. Oh, ja, det är därifrån vi kom. Ja, det var nog därifrån vi kom då. Jag tyckte det fanns en våning ner till. Sköld upp. Ja, vi har fortfarande FI kvar och civilien. Alltså, här har vi kvart att ta i lång tid. Hur ser ni ut med ammunition? Okej. Okay. Jag tror jag bara har tuggat igenom ett mag 5.7. Jag har bara haft tre till. Vänt. Jag har ett fullt och sen två slattar. Civi. Inte civi. Jag blöder. Backa, backa, backa. Jag blöder, jag måste sörja mig. Vi täcker. Jag håller dörren bakom. Ja. Säkra suspekt. Säkra den civila också innan den civila får dumma idéer. Let me go. No. Element to talk. We have a civilian in our custody. Stuck. This is talk. Ni är fortfarande in progress på både civila och suspects. Keep going. Mm. Ja, alltså det är många. Jag har fiende. Hands up, sir. Den är civil. Vänd inte ryggen mot honom. Det är det finns. De kommer inte behöva gå långt. This is protocol. My patients need me. High ground to talk. We have a civilian in custody and ready to transport. Oj. Här är Norge. Vad händer, Ted? Autopsy room. Det här kommer bli intressant. Jag skjuter igenom mig själv bara för han sitter med jädra... Jag kollar de små dörrarna. Ja. Jag ser, det var tätt, jag såg. Ja. Jag sätter vapen och skit med. Ja. Jag hör någonting höger, nej. Ja, jag har flash redo. Ja, jag öppnar nu. Oh shit, jag börjar flasha. Ja, ner kör. Ja. Jag säkrar. Jag hör något gå där. Jag kanske hörde fel, det kanske var någon våra fotsteg. Jag tar herrarnas. Jag tar damernas. Ser vi henne? Det är så det ska till. Jag tar dörren. Dory is my friend. Ja, clear. Ja, här är damernas clear. Vart går vi här? Vad gick tätt någonstans? Jag tror att han gick den här vägen. Ja, han där. Yes. Jag bara avsätter att han tippar på dörren han går. Beep, beep. Om inte kafeterien är någonstans. Om de har en chokladboll kvar någonstans. De är slut. Helvete. Ja, nu vill jag se argheten. Damn. Jag går in i kafeterian. Alltså, arg mig är bara blåsa huvudet av, no questions asked. Det gillar vi. För om man... Kafeterian är klar. Och så tar jag helt enkelt till en sån jädra tyrannid jävel som äter hjärnor och får minnen. Och bara, ja. I know all you know now. Här inne brukar det vara folk, ja. Jag hittar en huvudentré. Tror jag. Det borde vara folk där uppe fram till höger, eller nej? Tänker jag fel då? Nej, men... Nej, det var inte det här. Vad fan? Vi har bara civiliens kvar, vi har missat några civil nu. Ja, han har det alla. Trevligt. Se, kanske är någon kvar i första wingen vi sprang i. Ja, så kan det vara. Okej, okay, boys, de har inga chokladbollar, men de har munkar. Funkar det? Ja, det är vi poliser, så. Mm. Jag har aldrig tyckt om munkar, faktiskt. Va? Jag vet inte varför. Det är bara jag tror jag har att göra med att någon gång i ungdomen föråt jag mig på
amerikanska munkar och sen dess tycker jag inte om dem. Uh-huh. Det är ungefär vad jag gjorde med Cola Zero. Alltså, vi snackade om att jag tror att, om jag kommer ihåg det rätt, så blev jag typ matförgiftad av att äta en last små munkar som fortfarande var frusna. Så det var inte kul alls. Nej. Det kan vara ett orelaterat, men det är i alla fall så, det är munksmaken jag kommer ihåg i alla fall. Ja. Men återigen, det här handlar bara liksom om amerikanska munkar. Svenska sockermunkar har inga problem med. Nej, de bästa. Så länge det finns fyllning i så är det brukar det vara helt okej. Okay. Ja, jag skulle precis säga det. Jag har en favoritmunk som var i donutform. Jag hade vit och mörk choklad på sidan och den var fylld med vaniljkräm. Alltså jag brukar föredra socker, vanlig sockermunk utan liksom yttre glasyr. Och sen så vaniljkräm inuti eller äppelkräm. Det är skitgott. Jag tror inte jag ätit det sen jag slutade på Skansen, ärligt talat. Skansen var ju jävligt trevligt, för man behövde bara ta rulltrappan upp och då fick man personalrabatt på bageriets allting som de hade bakat. Så det var alltid någon av oss som gick upp och köpte liksom gårdagens bröd hos dem, så, och då kunde man få typ 20-30 bullar och munkar för typ 20 spänn. Och vi skickade alltid upp någon liksom som bara hämtade det. Och så bjöd vi Park och Trädgård på det också. Det var jätteuppskattat. Så LSPD, don't move. Till slut så slutade vi faktiskt behöva köpa dem, därför att bageriet sa bara, ja men vi vet ungefär hur mycket ni vill ha, vi bjuder gärna våra kollegor på det, så kom bara upp, skicka bara upp någon som hämtar det någon gång runt 9-tiden. Sagt, gjort, fucking done. Vi saknade aldrig fikabröd på det här stället. De bakade så jävla mycket också, och dagen efter i de sammanhangen är nästan ingen smakskillnad alls. Smoking kills your lungs. My pipe. Men Ica är jävligt goda, typ med Oreos på. Eller något Oreo-aktigt. Med vit choklad uppe. Eller ja, någon glasyr, vit glasyr på. Men jävligt bra. Hur går det i den jakt på den sista civila? Vi hittar inte bra. Alltså det här är ett exempel på en karta som är för stor egentligen. Liksom när fyra pers knappt klarar av den, då är den för stor. Framförallt med tanke på att den är egentligen designad för att en person ska klara den med fyra stycken AI liksom. Då körde jag och Ghosten bara oss två. Och då körde Ghostmästaren av den solo, för jag hade ju min ansikte bortblåst. Police, hands up! Get down! Alltså det är en sån besvikelse när man hittar en oöppnad dörr, går in dit, tror att man är klar och ser ingen där. Get down now. Här är den. Med två oöppna dörrar. Don't leave me here. Okay. Så, jo då, ni är klara. Alla uppdrag slutförda, alla suspects slutförda, alla civila säkrade. Ni glömde rapportera att jag var död. Nej, men det gick inte att rapportera. Nej, jag försökte. Så jag kunde inte, så jag ansåg att det var redan gjort. Men tydligen gick det inte. I'm sorry, but you got blown out of existence. Typ. Men då har vi bara ett uppdrag kvar då, typ. Och jag gillar inte det uppdraget heller. Nej, men ändå. Så det är hide and seek, poor token. Fan. It's crap. Så har vi den streamervänliga containern där också. Just det. Ghost stod upp och bara, ja men du, kolla den containern och pekade på den. Och så gick jag dit och bara, they have no clothes. Yay! Så streamervänlig var den. Så
Så om du ska spela in och göra sånt där, då får du sätta ett stort, fett, jävla block över den om du ska ladda upp den någonstans. Jag har redan faktiskt, när det kommer till Ready or Not, liksom content-varningar på mina annonser bara för att... Men ja, vi ligger på nästan 3 timmar här nu. Fan, det var lite längre spelsession än vad jag tänkte med, men jävligt coolt faktiskt, ärligt talat. Jävla effektivt. Ja, för fan. Och jag har dessutom låst upp en jävla lite mer saker. Jag kommer kunna låsa upp lite kit, så eventuellt, vi får se hur det går. Det kanske är så att jag tjuvstartar lite på min Iron Man run bara för att... Vi får se. Ready up. Ja, jag måste dubbelklicka, det är nog det som händer. Jaha. Lite analoga tangentbord som sitter och leker. Är det här containern ni pratade om, eller? Nej. Men det är sådana containern vi ska leta efter. Okej, okay, kul. Det sitter ett spindelmärke på dem. Mm-hmm. Och det är människosmuggling då, antar jag. Ja. There's drugs, guns, human trafficking. Alla de roliga grejerna. Varför nöja sig med en av dem, liksom? Skytte bekämpat. Ja, vilket, men han, med tanke på att han authorized use of force, hur då? Han höjde aldrig vapnet mot oss. Han höll bara ett vapen. Det är tillräckligt. Han gick i typ mot oss. Han he was coming också, right for us! Han sket också och släppade efter att gapa 2 gånger. Ja, precis. Alltså, rent formellt... Det ska räcka med att ha ropat compliance. Gas kommer in i rummet. Han höjde vapnet så jag kommer. Gas i container. Fan, varför får han ha en KPIS 45 och inte jag? Det är med dig, Ghost. Jag täcker dig tätt. Höger sida. Ah. He dead. Två stycken. Hanterad. Jag kollar vänster. Klirar vänster. Jag tar, det är klart här. Jag tar sänkt. Snyggt. Bra jobbat. Han är inte på sig. Kollar andra änden lite snabbt. Jag kan inte restraina sig. Det går inte. Nej. Gas kommer! Inte för att gas skulle vara så jävla effektivt i den här väderleken. Jag kan inte restraina den här snubben. Är det någon som är över er som kan ta... Vilken snubbe pratar vi om? Den här precis bredvid oss. Jag tar vapnet. Jag kunde inte heller restraina. Jag har dem. Bra. Ah, fan också. Min hals är körd. Jag har redan haft tillräckligt mycket ord. Två höger! Gas kommer! Jag lägger en lång färs. Jag avancerar, täck mig. Ja, täcker. Jag håller, kollar vänster. Han är inne i gas. Gas! Höger! Jag har fi vänster också. Fienden kapitulerar. Tack för suspekt.
Rakt i nacken på den här katten. Misstänkt, misstänkt gripen. Jag tar eld. Jag kommer till. Jag har inga granater kvar. Han går uppåt. Jesus. Går höger. Jag blöder. Har en dörr här. Ja, jag med dig, Ghost. Bra jobbat. Skytte bekämpat, vänster om lastbilen. En till. Skytte nedkämpad, civil i bilen. Det finns en till, korridoren här inne. Ja, det var Bones och så. Bra att jag höll på att gasa dig istället. Tack. Det där var inte Bones. Bones har inte en civil jacka på sig. Jag är inne i byggnaden. Jag höll på att gasa Bones. Det är vad jag menar. Yes, hagelskytt hanterad. Blue Fuel byggnaden är sekurad och klar. Det är bra jobbat. Jag har tappat bort er. Vi kommer mot... Ni var väl i korridoren, eller? Jag kan inte surra han, men jag har rapporterat honom. Ja, jag är fortfarande utanför. Jag är på väg in mot Blue Fuel-kontoret. Ja, vi är där. Jag kan inte surra den här kartan, men han är död. Och det har jag rapporterat. Ja, det går. Yes, jag ser er. Kan du surra han? Bara gå på säkra sida. Jag kan inte surra honom. Okej, då får det vara. Ja, en container här med det roliga pulveret. Nej. Bra jobbat. Lite Colombian Marching Powder. Nej, bara lite flodsocker. Det är lugnt. Mjöl. Ha en till container här. Ska vi bara baka. Lite vapen. Bra jobbat. Jag vet inte vad jag ska leta efter, så jag överlåter det åt er. Har en här. Han skjuter mot mig. Jag kommer. He dead. Någon till höger. Jag går in. Jag har ingen granater kvar. Jag går flankar förbi. Nedkämpad. Gisslan. Tack. Jag får ta honom. Ja, jag säkrar döda. Slicing the pipe. Sida kontor säkrat. Kontor är klart. Aj, jag är träffad. Aj. Varifrån? Från lagret bakom kontoret. Ja, det var han som körde. Aj, det är fler. Bakom. Laddar om. Okej, fel bakom tydligen. Jag kollar på fel bakom. Vänster! Jag tror jag var i ryggen. Jag tror du satte mig i ryggen. Ja, jag vet inte var jag satte dem. Det finns fiender runt om. Jag tog en träff och började blöda någon som... Jag har slut! Ah, jag är död. Ah. Jag var för blödd. Ja, jag var för blödd. Jag hann inte hela, det var tredje gången jag började blöda. Du är hanterad. Jag tror vi har en container här framme. Ja. This is where part of the slave trade is. Jag antog det, ni får rapportera. Jag rapporterade ingen på vägen hit, så ni får kolla
vi har hanterat det mesta av det. Okej, vi har bara civila och... Okej, den här civilpersonen ser väldigt mycket ut som en plastdocka, men vi kör på det. Yes, vi har ytterligare en container här. Jag har sköld. Vad fan? Genomgå. Sköld fram. Jag har frågor. Jag vill inte ha svar på frågorna. Oj. Jag vill verkligen inte ha svar på frågorna. Jag säger det igen. Jag vill inte ha svar på frågorna. Ursäkta, men säg... Om du inte vill hamna i fängelse, syssla inte med sånt här. För i helvete, människa. Jag vill inte ha svar. Jag vill inte ha svar. Oh, fan. Det var en civil person. Lite lugn får vi vara. Nej, jag är fullständigt jävla triggad här av auktionsrummet och... Ha! De livestreamade att vi raidade stället, vad kul för dem. Ja, det första de ser är en polis som skjuter liksom. En polis som skjuter en civil person. Ja, det var ju lyckat, eller hur? För de är nog deras svar. De kan dock vara lite nervösa av andra skäl. Vad vet jag? God damn it, you shot my slave. I demand a refund. Skulle inte förvåna mig om någon rik jävla... Yeah. Med tanke på stadiet... Andra sidan trucken. Med tanke på... Med tanke på vilket skick den här staden är i skulle ett sånt krav inte förvåna mig. Vilket i sig påminner mig om att jag inte sätter rookie på ett tag och att det är dags nu. Yes, bring order to chaos, klar. Då är det bara, då har vi bara civis kvar. Och the funny. The funny. Och här har vi ett vapen. Bara genus. Den här sidoffice är klärad. Undrar vart The Funny är den här gången, och förra gången var... Är det fortfarande den här? Det borde nog vara. Ja, det ska nog vara. Ja, Shooter, vill du ha äran för The Funny? Vart är det? Utanför. Jag kommer ut. Är det utanför fyren? Ja, gå ut där, ja. Så kan jag visa. Se stora feta trucken här. Okej. Okay. Allt för att få med demonetized, eller hur? Absolut. Absolut, 100%. Jag tror att jag gick in i fel truck. Ja, det ska vara utomhus. Det är utomhus. Jag ska... Hej. Yes, jag kommer. Have fun getting demonetized, bro. Okej. Okay. Japp, yep, jag fattar vad ni menar. Talk. We have a container full of women. We need TEMS down here right now. Copy that, entry team. EMTs and trailers. This is Fiza. Stand down and shut that door, entry team. We're sending a unit to secure the container. Va fan? What? We're not leaving them like this. Close the doors. Unless you want to interfere with a federal investigation, I suggest you shut the door and lock it behind you. Do your job and proceed with your mission. Understood? Understood. Put the other guy back on. We'll talk later. No, we won't be. Fiza out. Entry team, you are cleared to proceed with the mission. Jag måste stänga dörren. Nej, det tänker jag inte göra. Vad var det där inne jag såg? Varför var det ett jävla objective alltså?
Because Fisa kan inte sluta fjärta. Inte Fisa postväsendet. Fortfarande ser vi vill sakna. Ja, ja. Ja, tornet är säkrat i alla fall. Inget här uppe. Vi har fattat. Det där ser jag. Det där ser jätteskumt ut. För mig så ser det ut som att nu jag står uppe i tornet borta vid den här Blue Fuel, att det står den där borta. Men jag är ganska säker på att han är död. Så ni är med här. Ja, jag tror jag är i. Så jag har dörren öppen. Vart? Vart? Det är sikt. Åh, oh, jag hör någon. Här är den. Hantera. Civilian ready to go. Talk. Nej, det var inte. Talk to element. Inte alla. Great work, entry team. Keep it up. Aj. Det var inte den sista alltså. Nej, det var inte den sista. Jag går in i skräckkabinettet en gång till så får vi se om vi missade någon. Ja, den som råkar ta ett skott i, så det vart den säkrad. Det kanske kan vara värt att kolla faktiskt. Nej. Han ser. Jag ser en som är död, som står upp på sina ben och har det jobbigt. Yes, det var... Vi får se hur mycket unauthorized vi får för det där då. Det känns som att jag kan ha... vi misslyckades rapportera en dead body. Unauthorized use of force, bara 2. Det var på den första och så borde det varit på den civen då. Right, så vi har klarat hela Ready or Not på 3 timmar och 7 minuter. Nice! Faktiskt. Det låser. Jag förväntade mig någonstans att det inte, att vi skulle, att vi, jag trodde in, hade någon sagt till mig, ja, men vi kommer spela igenom hela Ready or Not. Nej, jag förväntade mig ärligt talat inte det. Åh, jag har fått, jag har dessutom låst upp alla SWAT 99 saker. Mm, det är det som jag springer runt med. Ja, det är det jag tycker utrustar min multiplayer karaktär i exakt just nu. För det är liksom... Så, och så facewear. Ah, där kunde man byta gasmask till liksom ja. SF10 och... Nice. Mm. Jag har en SF10 här i huset. Nice. Ja, gloves var lite mindre viktigt. Och boots... Ska vi köra hackan eller swattan? Och så bara pistol och stabbväst. Någon annan dag. Det börjar bli sent för mig. Men det var jävligt kul att liksom köra igenom hela jävla kampanjen med er. Jag väntade inte att det skulle ta. Och det roliga är att allting finns inspelat. Allt. Ja, då får du peta på dina poliskompisar och bara titta. Vad vi gjorde. Lite så. Och det kan också... Det kan också vara så att det kan dyka upp lite highlights på Twitter också, lite beroende på framförallt den där spräng. det där, yes. Ni vet vilken. Ni vet vilken. Detta sker när Tett tar ledning. Ja, det är ju det som händer när Tett tar ledningen. Det är inte en lögn, det är sanning. Följ inte mig, för jag är jävla krigsman.
Gör som han säger, inte som han gör. I'm a fucking krigsman. No, you should not follow me. I'll walk into my death by intention. It's by design. The god, blood for the blood god. Skulls for the golden throne. Visst inte att vi var psykers. Och Michelin innan så sitter tjukt och sparkar upp och vänder.